Mm. Ja men sådär då är den gången. i alla fall. Ja Conny, det är en ny vecka. Det är det min san. Min son är det det? <laughs> det. är helt fantastiskt vad lite saker det händer nu. Ja, ja det var nästan ingenting här såg jag. <laughs> Det blir nog snabbt mys det här. Ja men det tror jag faktiskt. Jag tror. Det ska vi ha på en kvart. Ja ungefär. Ja, ungefär. säger, det hade vi kunnat göra faktiskt. Ja. Ja, jag vet inte. Jag tror att det framgår nu att det faktiskt är ett folkbildningsprojekt. Jag tror det är väldigt, väldigt svårt att hävda något annat. Med någon som helst bibehållen trovärdighet i alla fall. Mm. Ändå finns det det som försöker. För all del, för all del. Mm. Men jag håller med dig, absolut. Ja, som sagt, det är en ny vecka. Och ja, den här nya veckan börjar med den 22 januari 2024. Och ja, vad ska vi säga? Är det en måndag som sig plägar så här i början på veckan. Ja men så va. Ja. Det är liksom mm, Det verkar som den här veckan skulle kunna bli mm, Mer dramatisk <laughs> än den föregående veckan. Mm, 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 mm. Det är så där Lampor som blinkar va. Och då nu alltså. Nu är det dags för ett måndagsmys. Med <laughs> <laughs> sådana här elektriska spänningar i luften. <laughs> Ja, men lite så. <laughs> ja. ja, jag vet inte vilken ända man ska börja i egentligen här alltså. Men den här Karin Olsson där håll. som är vice redaktör där, var hon som, eh, vice chefredaktör tror jag hon heter, för, för Okay. Expressen och Mediasverige liknar allt mer en bananrepublik. Och, och jag vet inte exakt vad man ska säga om den där artikeln. Alltså det är ju en... Ja, ja i ljuset av verkligheten så blir det ju onekligen så. Det måste man ju ge rätt i då. Men att tro och tillskriva de här marknadskrafterna någon, någon eh, speciell fristående jag vet inte fan. alltså är inte det är infantilt bortom vad som kan anses vara lämpligt eller rimligt i det här läget? Det kan man inte, nu har jag läst artikeln, jag bara Nej, men läst det är ju rubriken faktiskt. Av... Men, ja, men rubriken räcker ju egentligen, Media Sverige liknar allt mer en bananrepublik. Ja. Hon är egentligen säger det är liksom, nu syns det för vad det alltid har varit. Ja men så kan man säga. Nu syns de för de alltid varit. Ja. Av men hon, lä hon lägger ju skulden då på public det är klart service. Det är klart oh, oh. Hon tänker inte ta någon skuld. Det finns ingen där som tänker ta någon skuld. Nej men det är ju det. De är oskyldiga hela huvudet Ja mm. har, de har aldrig varit något mm. annat någon. oskyldiga. Nej. Nej, oskyldiga altruistiska och välvilliga och ja. Whatever alltså. Mm -mm. Så det där känns lite knöligt. Ja. människor helt enkelt. Ja Ja, det här känns som att det blir liksom Utvikens uh, Utviksmåndag. Uh, på något vis. Alltså. Och, och vi, vi, vi hänger väl på Expressen en sväng då. Konstaterat prinsessan Sofia lämnar plötsligt återbud till Anledningen är sjukdom såklart. Då. Uh. Hon, har, hon har kraftig förkylning. Alltså. Hon, kyl, hon är förkyld. Alltså. Det är kallt. Hon har en man's cool kanske. Hon kanske identifierar sig som man och helt plötsligt. en ja. superkraftig, nästan dödlig Hur kommer, Borde man inte sådär när man anställer folk då på hovet då? Biträdande informationschefen heter nämligen Johan Tegel. Kommer du ihåg vem som heter Tegel mer? Nej, det gör jag faktiskt inte. Det gör han inte? Mm. Om jag säger att han äh, dömdes till döden genom gru gruvlig tortyr? Och då hette, hette Göran Persson Tegel? Också ja. Ja, oh, det hade jag fan missat alltså. Mm. Ja. Okej. Ja, se det, ja oh, se det. Ja, <laughs> oh, det var larmligt då. Oh. Ja. <laughs> oh. Men å andra sidan så har ju socialdemokratin alltid haft i partiprogrammet att unga huset så. Liksom. Ja. Mm. Ja, jag vet inte. Idrottsgalan. Ja. Jag vet inget om någon jävla idrottsgala, det är ett som är säkert. Ja, Nå, Nå, nej, men precis. precis alltså. ja. Jag visste inte ens att det var en sån på gång. Måste vara nej. Nej. Vad ska jag säga? nej, jag tror vi säger tack istället. För uh, att bra ni bra. utgör den förändring som vi vill se i vår omvärld. Det tror jag är mm. jävligt bra att säga det. Faktiskt. Tack för att ni inte vill prata så mycket idrott. <laughs> <laughs> Nej, men jag tror vi kommer, kommer inte idag det, det var lite matchriggning hörde jag. <laughs> vi kommer ju inte undan idrott så, men det är inte det sportsliga mer som, som står i fokus när vi pratar om idrott. Det det Nej, det är, är det är nästan aldrig. Alltså. Nej, tack. Äh. Av någon anledning. Bröd och skådespel mm. Som sagt var, tack för mm. gåvor på Swish. Och på Patreon. Och tack för att ni fördjupar er på karlnorberg.se. Och eh, tack för att ni hakar på Telegramtjänsten. Som ni själva märker så... Eh, ja... vi får ju hyfsat rätt. <laughs> det är inte så många fel i alla fall. <laughs> Nej. Vilket Nej. kan ju gå. Det kan man ju se Nej. som lite tråkigt för alla har haft lite fel i... Men, ja. Mm. ja det hade ju faktiskt inte gjort så mycket om det var bättre än man hade förväntat sig. Mm -hmm. Det är väl så jag siktar lite grann. Men, ja. Ja. Nu, nu är det som det är. Ja. Om det nu är som det är så har jag gärna rätt om det. Nej. Ja om det inte går att göra något annat. Nej, precis, alltså. mm. Jaha. Och eh, luftpastejerna är snart helt genomskinliga, väljer jag att kalla det här för ett H2 Green Steel alltså med Mixman. Alltså. Säkrar 48 biljonger i finansiering. Alltså. <laughs> ja, visst alltså. Ja, men det där grön energi och grön stol, kom igen nu svenska folket. Det där är ju en blåsning och... av <laughs> Oh, det är liksom... Det är gjort för att ruinera vissa intressen. Ja, det är Snake Oil liksom. Ja, Snake Oil ja, ja, visst alltså. Så mm. det totala aktiekapitalet i, bo, i bolaget nu uppgår till 24 miljarder. Toppen, det är läge att nu då. Ja, alltså bara fan <laughs> alltså. Och då, då har de inte tjänat en enda krona än alltså. Nej vad fan var det, det kostade Northvolt 31 miljoner för batterierna. Ja. Alltså. Jag vet inte, löjligt är väl bara förnamnet nu tycker jag. Ja, ja, ja det är bortom ja. löjligt. Länge, det det man kanske det... tänker sig då lite sådär, för man skrattar så mycket åt det egentligen. Det, det är väl det att vad fan, alla de här insatserna och allting som jag ska det, verkligen vara helt slängt i sjön? Det sjönde, tror jag inte på, utan det, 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 det ligger eller. någonting i planeringen i det här alltså. Ja. Någon, någon har tänkt att någonting ska hända efter att det har blivit en dålig ekonomi. En dålig ekonomi och så. Ja. Så. Men och, och, som vi sa förra gången då, så den dåliga ekonomin. Den, ja, det är ju ingen idé om folk inte har om de ändå sover utomhus eller motsvarande då. Vilket inte kan hända naturligtvis, men, men ändå. Utan det måste ju vara så att säga, det måste ske i rätt tågordning. Så det, det som gäller nu, det är ju den här ja, primärvalskampanjen i USA som avslutas imorgon då. Mm. Den gör ju inte det egentligen men, men då, då har vi, då finns det, efter imorgon finns det inga motståndare kvar alltså. I praktiken avslutas den imorgon. Ja. I Turin fortsätter och på svenska, svenska Dagbladets sidor. <laughs> <Okay>. <laughs> ja lite grann där. Ja. Men inte, inte om man korsstavulerar artiklarna det gör det inte. Så jag satte in mm. avslutningarna som ingresser idag för säkerhets skull. Liksom. Mm, jag såg det. Ja. Och då blir det ju lite... Ja nu försöker de stå på många benen ja. samtidigt de stackarna. Fler ben än de har Ja. Ja, tråkigt för dem. Ja. Det är jävligt tråkigt det här alltså. Mm. För många är det det, absolut. Ja. Nej, äh, helt. Och, Gip i morgan, chef, exempel. Ja, helt. Jippi Morgensjö, chefen. Ja, han tycker det är tråkigt. Sluta bara prata om skiten, säger han, och det handlar om bitcoin. Alltså. Det är nästan Ja, eller hur? Sluta prata om det, så försvinner det. Ja, och, och det verkar precis som att han inte vill ha öppna transparenta betalningsflöden där varje enhet valuta kan följas i realtid. Mm. Och det är han inte ensam om. Det är många med mindre makt än vad han har som inte vill ha det. För att då är de nämligen övervakade hela tiden. Ja, mm. Då är det total kontroll. Ja. Och det är precis vad djupa staten vill ha. Ja. Då ja, finns ja. människorna. Ja, men de finns. Ja. Men de är seriösa. Ja, faktiskt. Det är lite de ja. jävla mockan. Ja. Det där är ju mm. konstigt alltså. Det nya. Ja, Det är mänskligt. Ja. ja. Ja, ja. Någon som tyckte man skulle ha transparenta toaletter och så där. Och, och har man ändå bara sina behov ute så har man inga att dölja. Och, och några får ju kokain så då är man knarkare då man... Ja. Det är inte så att man bara vill vara i fred, alltså utan då man har något fuffens för sig. Det är sådär lite konstiga resonemang och, eh... Det kan man lugnt säga, ett riktigt skitresonemang! <laughs> Vad fan! Och... och sparen, äh... det... ja. ja. Nej men det är väl ja. inte sådär någon självklarhet att man... man eh vad som säga, måste visa VA-gången bara för att betalningsflödena går att se. Alltså. Det tror jag inte. Jag förstår inte hur man får ihop det. Ja, men så... äh, äh, äh. Du undrar om lite hur det är kopplat till skallen på henne. Det, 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 det är väl själva risken för det här. Det är, är banksekretess, är det liksom, är det något bra det som samhället har tjänat på? Det är väl ungefär lika gynnsamt som... Valsekretess? Ja, ja, eller ja, för all del. Alltså. <laughs> men, men, men kanske i materialrättsliga fenomen Visst. liksom. Mm. Men det där verkar ju svårt. Den här skitlukten, den lyser ju liksom igenom då. Mm. Ja. Men det är ju det med lukt att och lukt syns ju inte. Nej. Men man känner den ändå. Ja, man gör ju det alltså. Och om man nu på ekonomisk Economic Forum är erkänt då att man har tappat kontrollen på informationshantering i förhållande till befolkningen. Ja, du vet inte jag liksom. Då har man alltså haft kontrollen tidigare. Man har, något, man, har tapp, man har ju tappat något. Man, tappar, man. man kan inte tappa något om man inte har haft det först, det går fan inte. Nej, men så. Ja. Och, och det är väl den stora grejen i informationshanteringen i det moderna kriget? Eller? 80 procent sägs det. Ja. Oh. Och det kan man mycket väl tänka sig. Ja, är det kan här, nog vara ja, lite det. till. Jag vet inte skulle det nog kunna vara. Ja. Oh. Så nu har jag la upp en gammal favoritbild i det dig. Alltså. Blir det krig? <laughs> <laughs> oh. Nej, det blir inte krig. Men det ska förefalla som att det blir krig i en tillräcklig ska... omfattning för att folk ska ändra på sin prioritetsordning smula så tillvida att man kanske ska börja med att tänka på att man får inte med sig så mycket in i himlen som man kanske varit benägen att tro tidigare helt enkelt. Mm. Så. Ja, och inte bara det utan också att bli det ett stort kärnvapenkrig och världskrig med de vapen vi har nu så då... då har man ingenting här heller. Nej. Det det blir... börjar vi. Alltså det, det, ja, de ska ju dra sig hela vägen nu så de får välja mellan sitt eget lilla eller ett krig. Ja, så kan man, så kan man säga. Och, och det kanske måste vara så, eller det, är inte, det är nog inte bara så ja, Det verkar jävla... ju ja. Jag önskar att det inte var så alltså men det, det verkar fan tyvärr som det är så. Buck... När folk inte vill så vill de ju inte. Så Kenta Backlund har frågat Karl Norberg, blir det krig? Och på den frågan kan ja. jag bara svara nej men det ska se ut som det blir krig och det ska se ut så mycket som det bara går utan ja. att det blir krig. Det måste vara hyfsat jävla mm. Ja. Mm. Ja det är lite speciellt får man nog säga. Ja. Det får man säga ja. <laughs> Ja, och då har, då har Ove Norberg varit för och dragit upp en textad version ja. av det här. Alltså. Apropå, Den har jag redan sparat bli... hem. Ja, det har du gjort va? Ja. <laughs> Blir det krig? Ha! Varför skulle det bli krig? <laughs> ja, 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 ja. Nej, varför skulle ja, du det bli det? Ja, Ja, ja. naturligtvis. Ja. Ja. ja, självklart. Ja. Robin Benigh tycker att om det, då är det i alla fall inte är den djupa staten så kontrollerar World Economic Forum. och, och Klaus Schwab gjorde ju allt för att tydliggöra att det har aldrig någonsin varit eh, någon som har kontrollerat WEF som har ja, tillhört den djupa staten. Nej, det har varit en spelkuliss hela vägen. Ja, mm. men med med med, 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 med naturligtvis alla i VF vet, känner väl inte till det riktigt. Så Nej, där, de är naturligtvis. Det äh, tror jag inte. Ja, men de är ju trägna arbetare i... Ja, ja, ja. Äh, ja Djupostad... Det är ju samma alla besökare dit och stora flertalet. Mm. De har ju inte fattat någonting för då hade de fan inte åkt dit med sina jets. Nej. <laughs> det är ju inte svårare än så. Båstad. Ja. Han säger helt enkelt att det kan bara vara ett Sting operationsbaserat folkbildningsprojekt det här. Helt enkelt. Ja, och eh, sen ska vi inte ta den här sista delen. Det tycker jag verkar dumt helt enkelt. Det behöver vi inte göra nu, för det ska man säga också att eh, den sista grejen han skriver här om den pacificerad befolkningen rullar tummarna i tron om att allt är lugnt och som han anser att någon säger då sådär. och så där. Jag tror man ska vara försiktig faktiskt i det här. Att man bedömer vem som är vad. Man kan se det, kan se det i USA faktiskt. Och, och nu är det ju alldeles uppenbart att eh, den här vicepresidenten Mike Pence. Mm. Han spelar det här på exakt det sätt som, som det skulle, skulle spelas. Precis Det Det verkar precis som det var tänkt att han skulle göra. Som ja. han. Praktiskt. Och FBI låg ju bakom det här fejkade rörbombstuntet den 6 januari och Nancy Pansy Fancy då, tog befälet. Mm. Det var ju ingen som ville höra talas om det. Men när Donald Trump sa att det var, var Nikki Haley som hade befälet, då skrek alla tidningarna i kör då. Nej, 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 det var Nancy Pansy Fancy som hade befälet. <laughs> Jävla idioter alltså. <laughs> Med, med sådana vänner behöver man inte en enda fiende till. Nej, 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 nej. <laughs> det där är lite för dumt att tro. Ja. Att det var, liksom, men ja, ja fan, det var så det spelades ut och då är det så. Ja, det blev ju så. Det är folkbildning ja, på... Ja. Och, ja, det, och, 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 och naturligtvis... Och, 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 Ja, och då, då, skrev, då skrev ju Robin Bench faktiskt så här också. Att, och som X22 poängterade briljant drag av att Trump att säga att Nikki Haley hade ansvaret. Så att media var tvungen att korrigera honom. Och, så att hela USA nu vet att det var Nancys ansvar och ingen kan säga något annat. Ja, men det är, det är precis. Ja faktiskt mer <här> <man sagt> <här> <här> Nu är det fan så. Ja. ja, det är, det är tjusigt. Är det. Ja. ja. Oh. Mm. Ja, det där är liksom... Det är Magnifikt. Mm. Mm. Och, och, och så mycket kan man ju säga så här att man, det här med att slumpens skördar och det där. Liksom. Jag kan säga mm. så här, de är tämligen små. Ja, så kan man. <laughs> det, det, de förefaller vara märkligt tunnsådda. Ja, ja, helt mm. klart. Så mm. är det. Så. Ja. Så ja, det, det, det är säkert det. alltså. Ja. ja. Faktiskt, ja precis alltså. Mm. Och nu blir det tuffa tider. Ja, det kan man väl säga faktiskt. Ja, det var ett jag... lite varmare här idag förresten måste jag säga. Du, det är samma från häromdagen. Här. Det, var, det är 30 grader varmare. Okay. Från 27 ja, till plus 3. Vi, ja, vi gick från 10 till plus 2-3. Ja. Ja. ja, det är jag speciellt vet. alltså. Men, men Sofia är förkyld. Ja, tacka ja, prinsessan. Tacka prinsessan, ja. ja. Ja, ja. är vi på näsan. Ja, Alex så ja. Ja. Jävligt diskret det där. Ja, ja, ja jag blir helt och, och Gateway Pandit la ju upp det då liksom ett öppet mordhot och sådana grejer. Jag vet inte fan som alltså, jag tycker det verkar vara... Det jag, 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 det. Jag, jag, jag har en känsla av att Alex Soros eh, eh, på något vis är styrd av alltså, någonting. Jag det är lite han, World Economic Forum-vibbar ja. överallt. Ja, lite grann så ja. Mm, mm. ja. Det är ju det. Det är ju liksom... Han ah, vet nog hur impopulär hans pappa är här och där. Platsande. Ja, eller han var i alla fall. Eller, ja, eller är han död eller inte? Vet vi det? Det, det? Ja, det är klart jag vet. Ja. <laughs> ja. Nej, hur fan ska man kunna veta det? Ja, det och, och bilden då till vänster med kulhålet i en ruta där. Ja, Uh, gift article, alltså the great normalization. Och då kan man ju tänka sig då att då, då ska vi återgå till det förra. Men mm. så behöver det ju inte nödvändigtvis vara. Det kan ju vara liksom till något annat. Och då 47 och sen är det ju där sådana här FED-notes. Mm. Mm. Så man kan väl säga att eh, 47 sänker FED då. Kan man ju säga. Det kan man absolut. Inte. Mm, det lär ju vara eh, däremot ett case som eh, ja, end of, fed mm. by, end of Fed by 47 liksom. Mm. Ja. Och så banalt som det står i Gateway pandit där att det gäller Donald Trumps liv. Nej. Men det skulle vi i så fall tala kraftigt emot vad vi just sitter och påstår då om eh, slumpens tämligen tunnsådda mm. skördar numera. Mm. Det tror jag Visst. nog inte är så. Och, och med hänsyn taget till allt som händer i övrigt då, med allt från att Putin vill ha tillbaka sina gamla antikviteter och, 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 och ja, Gillis Bilds förehavanden i början på mm -hmm. förra århundradet tillsammans med ja, Lagerkransen. lagerkransen där, ja. Mm. Ja, just Ja. Det är roligt det där. Man kan följa dem där ganska tydligt. Det gick inte li riktigt lika tydligt på Wikipedia tidigare. Det var inte så tydligt när jag började med detta för tio år sedan. Nej, det var det nej, inte. Det, var det, inte, nej. det har fyllts på bra på Wikipedia på vissa ja, sidor. Ja, en del faktiskt. Alltså. Ja, helt klart. Ja. Och, och ja. Jag vet inte. Vi brukar ju diskutera det där på i ett forum där hur, hur mycket folk så att säga, har medverkat till den här utvecklingen. Lite mm. som Mike Pence alltså. Mm. Ja. Och, och Det kan man väl säga om man tittar på Mark Wallenberg och hans frånfälle i det där. Mm. Han tog liv av så alltså. Mark, Marcus Wallenbergs farsa alltså. Mm. Mm. Han, det var ju på något vis så att han... De bromsade honom på något vis i skolorna och såna här grejer för att det var... Han var ju liksom så att säga vad man i alla fall kan uppfatta som en... Han har lite samvete det är något Ja, faktiskt Ja, liksom lite naturligt ledarskap i där. Och det kanske inte är det man ska ha om man ska vara inom ramen för den strukturen och verka. Nej. Det är precis det man inte ska och det är så fel det kan vara. Mm. I någon annan det blir så så, den här så här. kan man ju säga ja. Det, det, det blir ja. nog inte det va? Nej. Att mm. äh, släpp, släppa in någon sån, det hade just varit något jävla snyggt det alltså. Ja. Så här Nej. efterhand kan man säga att det hade varit bättre troligtvis för de Det de. hade varit det ja, men, ja. Ja. men det det nu tuggar det på i annan Regi Aha. helt enkelt. Och det är väl mörkligt kanske att Marcus inte är helt nöjd med sin far Det kan ju vara så alltså, det vet jag, ju måste att... er... jag måste erkänna, jag säger det ändå faktiskt. Jag måste erkänna att när jag ser bilden på de här tre Peter, Jakob och Marcus. Mm. så Marcus är den alltså som intryck av att vara Men med det sagt så man ska inte lägga för mycket vikt vid det. Men visst alltså. alltså. Mm. Men... Det är liksom bara en känsla att få när jag ser. Ja, ja, ja ja. Men jag vet inte, jag har aldrig träffat honom. Nej men jag, jag känner några som känner honom sådär. Jo jag har träffat folk som har träffat honom. Alltså, ja och det sägs ju vara så att han är lite... Och, och någonstans så är det ju det här. Det har ju hänt förr alltså. I så att säga klanledningen att det har... Ja man har kört Olika mörkningar. Fast den här gången tror jag inte det blir så. Det blir inte så. Det kan jag säga på en gång. Det är ingen som kommer täcka upp för någon annan i den meningen. Det, det, det går inte att skylla på brorsan längre. Nej, så kan man säga. Det går inte att skylla Inte på någon kusin här någon Nej här. Äh. Så är det. Och samtidigt som vi vet att de måste ju ha varit ja, om vi ska säga ombord i det här. Mm. Länge, länge Länge, decennier. länge, länge i decennier ja. i mm, en ja. eller annan omfattning. Ja, ja alltså jag, jag blir mer och, eller, ja, mindre och mindre övertygad om att de egentligen aldrig någonsin har haft något att säga till om här i vuxen ja men... Faktiskt. Det är inte alls möjligt att det är så. Nej, det är det inte. Men det som också ligger i paketet så här det är ju den här klassiska som man om en tjuv tar någonting och blir ertappad mm. så får han faktiskt lämna tillbaka godset. Så. Ja, precis som att du inte ska behöva lida för dina förfäders så ska du heller inte dra gang av någon på det sättet. Nej, exakt. Naturligtvis. Va? Det, mm. det. det tycker jag inte. Ja. Och som sagt det historiska supervalåret. Ja, jag vet inte om jag ska håsa upp det där så mycket. Jag tycker inte det liksom är Känns det alltså, känns... Demok mm. Demokrati är ju ändå vad det är. Det är en politisk is Och vad är politiska ismer till för? Mm. Jag menar, bör man Och dessutom är ju demokrati det, är det enda systemet där två idioter kan rösta ner ett skit. Ett skit. Ja. Det är dessutom det enda systemet som kan bli bortplockat av folk utan att dess förespråkare mm. kan säga så mycket utan att framstå som ja, hycklare. ja och, ja, jag vet inte. Det här, spelet, Men, det här spelet inom svensk politik och svensk makt. Man kan väl säga så här att om man snokar lite på, om man ska ta, vi tar det liksom russofobin till exempel i Sverige. Då kan man säga så här att vi, Carl Bildts anfader Gillis. Det var en eh, frejdig typ i den ändan. Napoleonambitioner den alltså. mm och den där Lagerkrans, ja. Ja. Och, och, Man behöver inte leta så länge så hittar man namnet Ruin. Och honom sprang vi på här förleden. Det var Olof Ruin, den här jättenästorn inom svensk statsvetenskap. Svensk statsvetenskap alltså. Det finns mm. ju det här som i Stockholmskolan och såna här grejer. Nationalekonomi. det finns Gunnar och Alva Myrdal. Mm, Nobelpriset och så vidare. Så det är inte så där jättesvårt att få ihop det här. Det är det inte. Nej. Jättespeciellt alltså. Men, men när, och Olof Palme sprang vi på igår kväll där. Och, ja, det var mm. lite udda det där med och, och ja, det har uppenbarligen förekommit maktspel inom ramen här då. Precis som man det kan det anta att ha har gjort inom Wallenbergsfären också. Det naturligtvis. naturligtvis. Mm. Det måste man anta när det är egennyttan som sitter i förarsätet mm. för det mesta. Ja. Då är det så. Och man, man skriver så här då i... Vad du ner är från? Är det i det här eller? Ja, spelar roll. Och att eh, vi har sett allt fler populistiska ledare som kommit till makten via demokratiska val som sedan nedmonterat demokratiska institutioner. Säger Anna Sundström, generalsekreterare vid Olof Palmes internationella center. Och vad det här är Palmes internationella center ja. är? Äh, äh, Dutt, Rajiv Gandhi, Indien, Boforsaffärer. Jag vet inte. Det är vi inte kan dra rätt... det till Farben också via Palme. Ja. Ja, det vi kan, kan, vi kan det dra mycket som ja, från vi Palme. Kan, vi, vi kan dra till Tule ja. ja, Sven Palme. Det försäkringsbolag ihop med Wallenberg. Mm. Ja. En konstruktion. Ja, men så där alltså. Mm. Mm. Den gamla Haningebacken Jocke Körling, han tycker det är underbart att få uppleva 2024. Ja, han har alltid gillat att tacklas, så det kan ju vara bra. <laughs> Då lär han på sig glistmätare i kanske. Det finns inga ja. hårda tacklingar i år, tror jag. Ja, det finns utrymme mm. för utdelning och sånt. Och ja. ke Kemiindustrin, BASS, alltså Baders och sådant, anilinfaktori. Det, det är alltså BASS, och det är ett kemiföretag. Mm. Mm. Monsanto, Bayer och så vidare. Mm. Mm. IG Farben ägarandelar i moderbolaget, tillräckligt för att köpa varv i banken med trovärdighet och såna här grejer. Oh. Det, är ju. det är konstigt. Ja. Jo, det är konstigt. Mm. Men det är ju gott tecken i tiden här då att de nekas elen Ja, det är bra. Ja, det där har vi varit inne på förut. Den här jävla kemindustrin. alltså grunden för, för allt. allt ja. ja, den är ju det. Så. Men var, det där, var, var, var inte det där på något speciellt ställe också där de hade så problem med transporterna? har haft det sedan en stund tillbaka. Den här kemiindustrin. Det inte Stenungsund det där? Nej, no, Stenungsund finns det ju kemiindustrin ja. uh. Du var i Sverige nu. Men mm. du ramlade inte någon väg ihop där? Ja, oh, det kan man säga. Mm. Eller ramla och ramla, och det i vägen dit. <laughs> Den flyttar på sig. Ja, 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 ja. Man mm. tog vägen vägen? Ja, precis. Så kommer de här grejerna som är, eh, vad ska vi säga, eh, där vi måste börja värdera om. Alltså. Och det här måste ju vara tydligt liksom. Och, alltså, det är då dagens PS. Alltså, svensken är belånad livet ut alltså. Och 85 000 svenskar uppskattas vara skuldsatta livet ut. De har inte en möjlighet att eh, betala av de här skulderna. Mm. Och, och ja, men nästan alla fattar att väcker man tillräckligt mycket agg hos den djupa staten så. Där, så. Då finns det inte så mycket att spela för. Liksom, då ska man Antingen flytta utomlands eller bort från det här eller så mm. kommer det bli som det blir. Va? Mm. Så är det också. Ja. Och, eh, ja, det kan man ju säga. Eh, i, i, ja, vi hade gäldstugor alltså till mitten på 1800-talet ungefär när Wallenbergs bildade bank. Mm. Längst i hela världen. Mm. Mm. Men vi har fortfarande evig privat Är du skyldig det är banken? pengar? Ja. Mm. Det är ju det liksom. Men inte som i USA. Man liksom, som Donald Trump. Ja, han, han, han har sex personliga konkurser. Då mm. ja. tvättar av allting efter en konkurs där. Ja. Mm. Så dock inte här. Så dock inte här. Och vad, är, vad blir ju värdet på de här skulderna som aldrig kommer betalas? Mm, bra fråga. Mm. Kan de skulderna ha någonting med bankernas balansräkningar att göra? Hur skulle de inte kunna ha det? Det skulle man kunna fråga sig. Och, mm. eh, ja. men, men frågan är ju liksom hur skulle det gå med, med kreditgivningen om folk bara insåg att man kan man bara slänga upp nycklarna på bordet som i Kanada till exempel. Mm. Mm. Hur kommer det sig att vi har gått på det där? <laughs> ja, korta svåret kognitiv formatering mm, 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 mm. Det är det korta svåret På resten av jorden har de fattat att det där skulle de aldrig någonsin i hela helvetet gå med på. Nej, alltså försök införa det hos dem nu när de inte har det. De har ju bara gått och skrattat. Mm. du är klok i huvudet eller? Mm. Det var vad de hade frågat. Mm. Men sen det är inte bara det, jag vet, jag läste nu, det måste varit förra veckan, är att just det här med skulder att svenskarna har problem med ekonomin nu. Mm. Ja, alltså, nu räknar de med upp till 20 procent av befolkningen. Mm. Nu, nu pratar vi om miljoner människor som är en löning ifrån att inte kunna pynta sina räkningar. Pantbankerna mm. går på högbar. Ja. Det var som det stod i någon chatt igår, någon som sålde ut sitt barns grejer eftersom ungen hade cancer. Mm. De skulle ha, ha råd att vara kvar, att vara med sig, sitt barn den sista tiden. Mm. Det är ju ja. för alltså, det brister i alltså. Men alltså då, då undrar man ju så här, är det inte dags för kraschen här i Sverige? Eh, ja, med mera som vi väntar in och, och ja. Ja det är ju lite det är den frågan som... Men, men måste, måste det inte bli så att man börjar tänka efter då? Men det kanske är fel det här att vi... Kan det vara en slump då att vi har folk som är skuldsatta livet ut som aldrig kommer kunna betala men de har kvar de här tillgångarna i sin bokföring då? Mm. Och, Och vi är, är världens bästa, men de är fortfarande tillgångar. Ja. Och, det det. och, och ändå, tar de, ändå tar de betalt för ränt, i ränta då, för ja. risken i det här på något vis. En risk som när de aldrig behöver realisera förlusterna på det viset. Ja, verkligen. Hur, hur kommer det sig att staten realiserar sina förluster och skriver av fem år för? Men det behöver inte bankerna göra eller privata. Mm. Hur kommer det sig att det är på detta sätt? Ja, hur kommer det sig? Mm. Ja. Det måste bero på att vi har en sån medveten och upplyst befolkning som fattar allting hela tiden med en gång. Ja, ja hade sossarna fortsatt då år till så hade Sverige kollapsat. Ja, jag vet inte vad jag ska säga. Vi kan ju säga som vi brukar säga, ekonomi styr politik. Ja. moderater, kommunister, nazister kallar dem vad fan du vill. Utan ekonomi gör de ingenting. Mm. Ja. Och, och vad ska man säga, de här 85 000 stycken som inte hinner betala då och, och kommer dö skuldsatta. Är det de enda eller kommer det bli fler tror du? <laughs> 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 Mekaniken gick att det, det kommer att bli fler. Ja. Mm. absolut. Men de, de lyckades ju ändå inte få igenom någon lag om att man skulle kunna ärva. Ärva skulle Nej, <snittlar> <laughs> <om>, <laughs> äh, är så, så gick det inte. <laughs> nä, <nej>. Inte ens er <snittlar> Nej, <snittlar> men man bara. Ja, ah, då var det nära alltså. Fan, går, går det här i land alltså då. Ja, ah, då ger jag upp tammefan alltså. Ah. Ja. Men, och, mm. men det gjorde det inte. ja och här är vi. Ja, här är vi, ta fan. <laughs> det är ju att tugga på. Ja. Vill du ha en liten blond liten flicka till julafton? Ja, det vet jag inte faktiskt. Det är en sjuk kultur i ett sjukt land med en manipulerad befolkning. Men ja. Det, det, ja jag men jag säga. vet inte vad man ska säga i det här. Det, det är Alltså, det är gränslöst dumt åt ena hållet. Och, och så vrider man på huvudet. Då. Ja, då är det gränslöst dumt åt andra hållet också. Man, man liksom, ja, och, och det var ju inte förra veckan då. Utan här var Nej. liksom, krigsbarn eh, registreras för att skickas till Sverige. Och ja, kan ni leverera den lilla blonda flickan på julafton? En Annelin skriver om finska krigsbarn. Barnhandel i det här landet det verkar ju inte vara... Ingen ny uppfinning? Nej, nej, nej. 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 Verkar tyvärr inte så. Hasselakollektivet. Ja. Det... ja. ja. ja det är... mm. Nej men det är ett gammalt slavsamhälle det här också. Vi hade trälar. Jag läste om Göteborg i år, Göteborgs grundande och så och Ludus och, och då var det bland annat en uppräkning av borgarna i staden. Det var så, så många ringa förmögna och några som var lite mer förmögna. Och det fanns hantverkare. Och sådär. Och sen fanns det de fattiga också. Ja. Det var liksom bara en klump av de fattiga. Inget, ingen siffra överhuvudtaget. Det var exakt 263 stycken sådana här människor. Och yrkes, Och sen var det de fattiga också. Jaha. Jävla skön människosyn genom, ja, ja. mm. Men med det sagt så det är ju inte bara här som det hålls på så. Ja, ja som visst det, alltså. det ja. Sova, det. Mm. Men ändå det, det sitter djupt i. Det gör det. Men så här kan man säga lite grann på upploppet då när barnhandlar fyller 60 och så där. Så, mm. så, så, så <laughs> blir det, alltså vad ska man säga där? Lite Ja, då, man på och drar, då drar han igång ett jättekalos på skattebetalarnas Medel och, och Alex Schulman skriker rakt ut. Ja Det kom direkt som ett stick, en alltså, kallkniv som sticks in i ryggraden Så jag tänkte fan alltså. Det är ju liksom rena bokhandlaren som slutade bada där, Som som Piraten. Ja. Mm. Och det, det där får ni läsa, jag la länken där. I, i, mm. eh, och, och Så att säga Det slutar lite dystert kanske, kan man väl säga sådär för bokhandlaren. Ja, <laughs> faktiskt. Ja. Och, det var väl inte ett helt lyckat liv ändå. Nej, nej och det kan man väl säga möjligtvis kan Ja slå an då lite grann på det här med, med, med statsministern då. han. Mm. Ja, det verkar ju ha varit lite sådär alltså. Men nu är han, ja, ja. Nu, nu, nu är han i alla fall partysugen här på slutet. Och, och så till en milda grad så, så det uppfattas det till och med av eh, ja, Alex Schulman som nästan ja. lite stötande sådär va. Mm. Och han skriver så här idag, det spelar ingen roll att kloka rådgivare tycker att han ska låta bli. Ulf Kristersson tänker mitt i lågkonjunkturen ändå bjuda in 350 personer till Rosenbad för att fira sin 60-årsdag. Mm. Kanske att Sveriges statsminister ändå eh, When all is said and done kommer att gå till böckerna som party-Uffe, ja, den statsminister genom historien som flitigast utnyttjade ämbetet till att mingla. Ända sedan han flyttade in i Sagerska palatset har han sett till att ordna många partaj. Allt från influerar Mingel med Isabella Lövengrip till Pride-Mingel med Jonas Gardell. Middagar avlöser, varandra. Middagar avlöser mottagningar, avlöser bjudningar och bjuder han, in till bränner han ut till, Harpsund. Om man inte bjuder in till så bränner han ut till Harpsund och har middag där. Jag har väl ingenting emot det. En statsminister måste väl få ha kul också! Inget är punkt, punkt men utropstecken då. Mm, han är fin här. Ja, nu fyller han jämnt, 60 år. Och den de sammanfaller olyckligtvis med en mycket bekymmersam tid för svenskar generellt. Det är vintern 2024, hög ränta, det är inflation, det är januari, arbetslösheten ökar, ekonomin krymper. Det är klart att det inte är helt lämpligt att statsministern då ska ha party. Förstås tråkigt för honom. Men här har nog kloka rådgivare ändå gjort klart för Kristersson att det inte passar sig, helt enkelt. Det skulle inte se bra ut. Folk skulle bli irriterade. Vi är ledsna, Ulf, men eh, det kommer inte att gå. Det är därför det är så intressant, nästan spännande, att nu se att Kristersson trots detta inte kan motstå frästelsen. Han kan nog inte motstå att motstå frästelsen helt enkelt. Så, ja. så jag. ja. Han kan helt enkelt inte låta bli. Någon säger till honom. Alltså, det står inte så, men ja, det skulle kunna vara så. Här. Mm. Så blev det bestämt. Kristersson ska inte bara ha en fest. Han ska ha århundradets party. Över 300 personer bjuds nu in på födelsedagsfesten på Rosenbad. Det är en gästlista som man annars bara ser när man firar kungligheter på 1700-talet. Det är på Ludvig den XIV's nivå, för att sätta det i ett sammanhang. Ja, när Karl... När kung Carl 16 Gustaf fyllde 60 för snart 18 år sedan hade han också en fest. Då var det 300 personer bjudna. När prins Charles fyllde 70 fanns det strax under 300 gäster på plats för ett gardenparty i Buckingham Palace. Kristerssons exakta siffra är 364. Har du kollat den? Har jag inte. Jag tänkte jag skulle göra det innan jag glömde bort det. Mm. Varför just det? det för det står så här, Kristerssons exakta siffra är 364. Det, det står liksom exakta. Mm. Ja, men. ja, det är värt att notera sånt mm. i de här tiderna. Om någon nu tvingar mig att betala för en annan persons jättefest, berätta åtminstone hur mycket jag ska punga ut. Kristersson skjuter ut sig totalt. Det är det som gör det här så rafflande, idiotin som vilar över sammans. Kristerssons folk arbetar nu för högtryck för att spela ner festens storlek och betydelse. Det här är väl inget konstigt. Det är helt normalt. En mottagning som självklart ska betalas av skattebetalarna eftersom mottagningen äger rum inom ramen för rollen som Statsminister. Jaså? Vad går i så fall notan på? Nej, det tänker inte berätta, vilket ju faktiskt är underligt på riktigt. Det är vi skattebetalare som betalar den. Berätta för oss hur mycket den kostar. Det är väl inte en orimlig begäran? Om någon nu tvingar mig att betala för en annan persons jättefest, berätta då åtminstone hur mycket jag ska punga ut. Kristerssons stab fortsätter att kämpa i total motvind. Jenny Rydstedt på, regeringskan på regeringskansliets presstjänst säger att liknande mottagningar har anordnats. När Stefan Löfven fyllde 60 till exempel. Jag minns inte att Löfven hade någon jättefest. När jag googlar hittar jag bara ett tårtkalas. Stefan Löfven fyllde 60 i somras och bjöd på tårta idag, skrev dåvarande moderatledaren Anna Kindberg Batra på Instagram. Är det detta tårtkalas som Kristerssons folk vill likställa med en gigantisk fest för 364 personer? Vi lever inte i några glammiga tider, sa Kristersson häromdagen i en intervju. Vilket nog är sant för väldigt många svenskar, men knappast för Ulf själv. Som alltså bara kör gasen i botten. Statsministern som blev mingelkungen. Ja. Det vet jag mm. inte. Barnhandlaren som slutade eller som... Ja. Jag vet inte. Vi kan, vi kan nog säga att den där lille barnhandlaren, han gör och har gjort precis vad han ska. Ja precis. Alltså. Han blev statsminister. Mm. Och troligtvis en bit innan det också. Troligtvis, ja det var ju lite affärer här och där. Ja, ja. Mm. ja han har ju inte det mest fläckfria ja, historien ja. bakom sig. Ja. Det gäller korruption och lägenhetsaffärer. Och, ja. och, på mm. och eh, Gud gav väljarna Donald Trump. Erik Bergin, det är en lång artikel och inte speciellt bra. Men det, var ändå Nej, hand det, hand det handlade om, det, den handlar om, i Svenska Dagbladet idag alltså, om den, så att säga, vad ska vi säga, religiösa kristna delen i USA. Oh. Och att de, så att säga... Kristna nationalister, som ja. talar om här. Och, och man kan väl säga så här, de kanske inte är så där våldsamt jävla jättekristna. Så kan mm. det vara. Mm. Men, må, men de vill kanske ha en, ett fungerande ja, samhälle. En, en, alltså en psykosocial gyllene bro. Mm. Får han väl liksom. Han har ju guldfärgat hår nästan. Här uppe. <laughs> ja är han guldfärgad? Ja, orange var Men lite så. Mm. Ja och Gud gav väljarna. Mm. Ja, hur, hur du använder och vrider på det, så, det har vi också varit inne på förut. men som svensk är det lätt att missa det där med religionens betydelse utanför landets gränser. Ja. Religion är fortfarande väldigt stort i ja. större delen av världen. Ja så är det ju ja. faktiskt. Och därför måste det adresseras, du måste få med dem på båten också. Mm. Men det går inte annars? Mm. Nej, nej, nej. nej, nej. Alltså ja. så många som möjligt är med på båten här. Och, och det är ju trevligt att se nu borta i USA och, och Trump har ju börjat lite smart och snacka om att det ska enas. Alltså. Mm. Och när det är sant och hoppar av och direkt mm. så säger Trump bara jajamen toppen. Mm. Bra jobbat då. Mm. Tror du verkligen det? <laughs> ja, <jag> är... <laughs> <Ja>. Bra jobbat! <laughs> <laughs> ja. ja, verkar vara skådespeleri det där. Eller? Något, ah. något lite skulle det kunna vara. För. Ja, och ett antal artiklar idag i Svenska Dagbladet efter avhoppet då. Nu är Haley Trumps enda hot och det handlar om imorgon då. Och mm. när DeSantos på söndagen lät meddelat att han hoppar av gav han samtidigt Trump sitt officiella stöd och kritiserade Demokraternas försök att stoppa expresidenten Trump tackade med att säga sig vara ärad över stödet och sa sig se fram emot att arbeta tillsammans. Det väcker frågor om DeSantis kan få en central plats i Trumps kabinett i händelse av en valvinst. Men mest av allt säger det något om Donald Trumps grepp om det republikanska partiet och förmåga att krossa eller lyfta sina politiska rivaler. Och den ingressen är inte jag som har skrivit utan den är slutet på en annan det är artikel. Slutet på, uh, ja. och då tar vi den här artikeln då och kampen om att bli Republikanernas presidentkandidat står nu mellan Nikki Haley och USAs ex-president Donald Trump. Haleys enda chans är nu på tisdag, alltså imorgon. Då måste hon göra en stark insats för att vara ett alternativ till Donald Trump, säger USA-experten Dag Blank. Och då visar det sig då påpassligt nog att de här opinionsmätningsinstituten har fuskat grovt innan. Och nu har man gjort nya undersökningar och det visar sig att Nikki Haley knappt får några röster. Och hon, men hon ska i alla fall i, i Svenska Dagbladet utgöra då, i, i dag i alla fall, eh, var det enda hotet då mot Donald Trump. Florida-guvernören Ron DeSantis gav alltså beskedet att han ger upp sina försök att bli parti, eh, presidentkandidat och meddelar sitt stöd till Trump då. Och eh, ja, han har legat långt före de andra aspiranterna i opinionsundersökningarna. Och så vann han nomineringsmötet i delstaten Iowa och därför skickar man upp de här bilderna på eh, okay. hangarfartygen och grejer, slagskeppen och så vidare. På mm. tisdagen hålls USAs första primär, primärval i delstaten New Hampshire och Nikki Haley har en liten chans att utmana Trump och mycket hänger på henne. Hon. hon har ingen alls alltså. <laughs> ja, Men dag, dag Blank han är ett oskrivet kort alltså i det här. Ja, han, är, han har inga preferenser alls alltså. Ja, och hon måste okay. göra mycket väl ifrån sig om hon ska ha en riktig chans alltså. Ja, och helst måste, ska hon besegra honom säger Blank. Ja, mm. ja det är faktiskt... Det står är i manus att hon ska göra det. Så det är Nej, det. Och står, är det så att Nika Haley till och med kanske vinner så är det precis som vi läste upp i ingressen här. Då är det meningen för att dra ut på det här alltså. Och ja, det, det, det måste man i ärlighetens namn säga att nu blev ju det här ja, primärvalsjippot då. Det blev ju rätt kort. Mm -hmm. det var ju liksom bara, Men jag tror inte någon ska dra ut på det här. Det är det tror det, nej ja. Allra, allra, ja. Ja, ja, Det hela kan vara över långt innan alla primärvalen är klara. Det har varit Trumps strategi hela vägen att vinna tidigt och det har han lyckats med hittills. Ja. Mm. Och, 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 ska ska man, man och Nicky Haley var USAs FN-ambassadör från januari 17 till slutet av 18, utsedd av dåvarande presidenten Trump. Och du och jag äh, har väl tjatat om det här nu i några år i alla fall att äh, ja. Vi, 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 vi var ju så alltså, från början, då var vi helt eniga om alltså, att Vilken jävla flow så. Alltså. Mm -hmm. ja, ja. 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 Men det är en av de där människorna som man har omvärderat lite grann. Mm, den, mm, grann då, mm, absolut. Mm. Hon är en av de som har lärt sig att man ska nog inte vara så snabb och mm. döma alltid mm. kanske. Mm. Ja. ja. Och det, det. visade visar sig då att då Rätt mycket demokrater hade registrerat sig som republikaner och, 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 och röstat på honom. Det hjälpte ingenstans. Mm. Mm. Ja, de, de, kan ju inte vara, de kan ju inte vara registrerade som båda i alla fall. Så. Mm. I alla fall inte primärval, i primärvalen. Mm. Mm. Ja. En teater med kontrollerade växlingar för att blockera träsket från möjlighet till spelrum eller motstånd har Urban Andersson. Ja, så det är så. Mm. Så är det mm. faktiskt. Mm. Och eh, ja, eh, ja, det, det är ju alltså. Det är så enkelt det är nu alltså. Ja, så, ja. Så, och, och, och då går det ju ut på egentligen. Vad ska de få till? Då ska de få till? Ett, ett cyberangrepp som stänger ner. Ska det bli svart en stund eller ska det bli krig? Okej, krig blir det naturligtvis men, men inte så krig. Alltså. Cyberangrepp blir det också. Det blir det säkert också ja. ja. Och Gefle Dagblad är ju en eh, gammal anrik tidning och Gävle är ju också en gammal anrik stad i de här sammanhangen. Och, ja, det är när, den rasi, när den rasistiska utställningen visades i Gävle stadshus, där nere vid torget och vid någon så och våren 1919 visades Svenska folktypsutställningen i Gävle. Håkan, att så har i arkiven letat fram och som skrevs i pressen om utställningen. När Svenska Folkbildningsutställningen invigdes på Konstakademien i Stockholm i mars 19 skedde det med pompa och ståt i närvaro av kungligheter, konstnärer och politiker skriver Maja Hagerman i sin studio, käraste Herman, det är hon som skrev Det rena landet också om herr Lundborg. ja Eh, utställningen er, er, erhöll initialt ekonomiskt därmed också moraliskt stöd av nationellt kända betydande eh, personer. Anders Zorn bidrog med 5000 kronor, bland andra övriga sponsorer märks Werner von Heidenstam och Sven Hedin, bekant namn. Och eh, till och med Albert Bonniers förlag var med då och eh, ja, Dagens det det Nyheter och Svenska Dagbladet också ja. Mm. Till och med dem ja. Den tidens strömmar då. Och... Ja. Gendårarnas paradis på jorden känns det som. Det är väl, kan man säga. Mm. Kanske kung kungahuset skulle anamma det här med valspråk. Skulle ett fast kanske också. I den skenheliga hårda linjavelns namn. Ja. Mm. Kan man nästan tänka sig. Men alla jävlar var inte lika där. Det finns en det var inte. Nej nej, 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 nej. Tack och lov. Det var det. Det finns en staty där som är ja, från 1955 eller 1956. Gudinna vid hyperboeriskt Boer. hav. Ja, precis alltså. Den döptes av farmor Snaptova som var ordvig ja, till fnasket i plasket. då va? Vilket är ett mycket bättre äh, namn och lättare att och ja Av Erik Grater då, en monumental kvinnokropp. Formen är starkt reducerat på ett kubistiskt manér och figuren vilar i vatten. Och, ja, alltså, i, I mina ögon är ful som fan, det måste jag ja, säga. Ja, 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 den ja, men precis. om någon tycker att ja. den är fin så då gör de ju det. det och, och hyperboreerna alltså var ett eh, grekiskt mytologiskt folk som var bosatta norr om nordanvinden. Ja. Ah, Borioros. Ja. Ah. Det är nästan så alltså, jag kommer konstigt. att tänka på ah. Borg Jansson faktiskt. Ja. Mm. Ah. Kanske kände till de här gamla... Ja, kanske det. Man vet ju inte riktigt. Ah. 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 Ja, han kan ju lite om Iliaden på grekiska tror jag. Det kan han ju. Ja. Och han funderade på att byta namn till ja, lite, ja, men det är ju konstigt. Ja, det, ja. det är mycket som är konstigt. Mm. Ja, det är speciellt alltså. Inte minst det där med gener och sånt. Nej. Det är konstigt. Ja. Och. Och eh, ja, Svenska Dagbladet. Väljarna såg DeSantis sinom Trumps ögon. Malin Ekman. Eh, ja, när den snabbaste premiär, eller primärvalssäsongen någonsin tar slut, alltså imorgon, så mm. måste den djupa staten gömma det ekonomiska haveri som står för dörren. alltså Och advokaten Egerman till greve Malcolm. Alltså ja, blir det krig? Mm. Ja, DeSantis uppgång och fall i, som kandidat i en studie i makt och mobbning. Hans största problem blev att väljarna såg honom genom Donald Trumps ögon. Eh, man behöver inte vara psykoterapeut för att intressera sig för de psykologiska aspekterna av DeSantis öde. Och, och, han framstod som en ostoppbar politisk våg i Svenska Dagbladet. Ja. Ska vi kanske tillägga. Ja, uh, man, man måste tydligen eh, bortse från djupa staten i alla fall för att framstå som journalist när man skriver om saker och ting. I det här. Ja, ja, men det är väl kanske så att eh, de har blivit så att säga, anvisades hålla en viss takt på ja, pedagogiken. ja men jag måste erkänna att de här jävla artiklarna... Jag blir bara trött. Jag orkar inte riktigt läsa dem ens faktiskt. Nej. Det blir, man läser första meningen och sen tänker man bara ja, djupa staken och, och sen Ja, ja. Artikeln, ja så, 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 så är det ju alltså. Ja, visst. Ja. Och, och Den, den här, här avslutas alltså med det här att... Mest av allt säger det här något om mm. Donald Trumps grepp om det republikanska partiet och förmågan att krossa eller lyfta sina politiska rivaler. Ja, ja det är ju den, den avslutningen du använder som en tidigare. tidigare. Ja. Är, mm. ja. Vilket då visar att nej, nu är det inte så jävla kul på SVT. Nu försöker de stå på alla ben samtidigt utan att håna benen. Ja. Men då kommer Olof Ehren krona Han är i alla fall pålitlig i de sammanhangen. Mm. Han tar upp alla ismer och allting som går alltså och alltid är det någon som är en krona på verket. Det är svenskt för det har inte alls att göra med monetärmekanik. Det gjorde jag väl den där grässen som matchade in här på vad Och eh, vi kan väl därför ta och läsa baksidan. Slutet på först, slanten först. alltså. Ja, mm. Listan på hyckleriet kan göras lång och hotar att bli längre. Ännu utgör EU och NATO ett försvar för en civiliserad världsordning och ett starkt centrum till höger och till vänster. Låt oss hoppas att det gäller även efter årets val på båda sidor om Atlanten. Ja, Och så kommer den här litanian sen då. Men, men jag vet inte. Det är inte liksom mycket att höra. för. Det kommer all skit man kan hitta på och är så dumt så är det är eh, jättedumt alltså. Jag kan säga, varje gång jag ser en artikel om en svensk journalist som handlar om hyckleri så ler jag lite för mig själv. Ja. Ja. Ska de sitta och skriva om hycklarnas afton? Vare sig de heter Olof eller vad fan de heter. Ja. Jävla rackarpack. Ja, det kan man väl säga. Ja. Det är kanske är dags att räta ut lite krökta journalistryggar i mm. det här landet. Det här ja, då får, det, då får man i alla fall säga som advokaten Egerman säger när han står i greve Malcoms nattsärk där. En fars är det lika förbannad. Ja, förbanna. ja mm. men så alltså. Ja, det är ju det enda sättet att stå ut med det här. På, det är ju bara ja. att garva åt det alltså. Ja. Men alternativet är ju fan att gå bärsärk och bara vråla och skrika mm. och allt. Det är, inte, nej, det är ju inte det mesta. Ja, nej, det, det är speciellt alltså. Och som sagt, den här skuldsättningen den växer ja. ju märkligt nog. Alltså. Då kan man ja, det är vi kan, kan vi läsa en ingress jag skrev till det här, också en artikel i Svenska Dagbladet idag. för Det, det går ju liksom ihop. Där det, här, mm. det, det märkliga är ju att det är artiklar om det här i Svenska Dagbladet mm. idag. Men när det gäller det här politiska och, och valen och de här grejerna. Då, är, då finns mm. inte den här problematiken. Mm. Den är liksom bara borta. Ja, sätter ja. sig i samband. De till det är olika ja. världar på något vis. Alltså. Ja. Ja. Trots att alla förstod med en gång att politik styrs av ekonomi. Ja, det, det där är konstigt. De är... Alla utan svenska journalister förstår det. Rubrik, rubriksättningen är så här, fler svenska djupare i skuldbeloppen ökar. Och, och, ja, och så och skriver jag så här när vi börjar, här då. Man kan ju nära nog få för sig att det finns en systemisk matematiskt betingad grund för utvecklingen. Typ som att ja, det finns ett ovillkorligt tillväxtkrav grundat på att enskilt kontrollerat räntebelastad skuld utgör principvärdet för det allmänna betalningsmedlet. Det kan, det kan, det kan ju ha någonting, det kan ju till och med vara i princip hela beskrivningen av alltihopa. Ja. Ja, om vi säger så här om det inte var så, då hade det inte behövt <laughs> se ut så där alls. Alltså. Nej, men det blir ju så va. Mm. mm. Ja. Och jag vill, ja. Det här är inte svårt i grund och botten. Alltså. Det är inte... och, och, och vad kan det här, kan det bli värre? Kan det vara så att systemet faktiskt fungerar så att allt färre blir allt rikare på allt fler människors bekostnad. Så länge det håller ihop. Det kan bara fungera så med den här mekaniken. Ja. ja. Mm. För det är mekaniken som gör det. Det spelar ingen roll vad människor vill. Mm. I det läget. Mekaniken gör vad den gör. Sen det är klart de som gagnas de skulle kunna ta det, sina inkomster då och dela ut dem till alla. Så här, va? men det, det var aldrig poängen med, med mekaniken. faktiskt. Men, men problemet är ju att när det ligger i bankerna så har inte de de kan ju liksom inte dela ut pengarna på det no, sättet. Nej, nej, så blir det också naturligtvis. Liksom. Ja, de, de är ju lagstiftat tvungna att driva sin verksamhet Behålla med en, vinst en, alltså, ja. För, för, ja, ja, ja. generera vinst för ägarna. Mm. Så det går ju inte. Mm. Nej. Det är ett jävla moment 22 ja. det Ja. Tänk om den djupa staten existerar alltså. Ja. Det skulle förklara mycket. Ja. Bolin om slopat lager av, höll på säga kemikalier, men i alla fall beredskapslager av elektronikkomponenter. Alltså. Ja. Med tanke på ja, vår mer, eller vår vår allt mer ansträngda diplomatiska relationer med Kina och med en president i USA som nästa år kanske heter Donald Trump. är det Möjligen inte helt optimalt att de lager som finns kontrolleras av kineser och amerikaner. Det är det sista stycket man behöver läsa och, och tänka till. Mm. Vad står det här egentligen? Kan man utveckla det så lite Det är precis vad det handlar om. Men ändå så är det så nu. Vad tror det, Tror du det är en slump? <laughs> Jag tror att det har att göra med ett fåtal svenskar som på ett brutalt vis har lagt sig i, mm. i Kinas inre angelägenheter. Ja men det tror jag också. Det tror jag också. Ja. Mm. Jag Och tror inte det. bara Kinas inre angelägenheter. Nej just det, det är ju inte bara Nej. dem. Mm. Det är ju mm. konstigt. <laughs> konstigt. Ja. <laughs> ja. ja, jag tycker det. Ja, ja, Ärligt talat ja. så tycker jag var det är lite konstigt att det har bli så här och gått så här långt. Ja fast om man tar med, tar med mm. ekvationen då att det måste finnas en hel del skådespelare alltså. Mm. Tar man med i ekvationen att det här måste ha motverkats mm. rejält senast mm. sen 86 87 när de startade Hör ej. Mm. Ja. Så förstår man ju varför det är där. För det ja, nu mm. river inte den här skiten på en pissekvart alltså. Utan det ja Det Därför förstår man varför. Men att det ens kunde komma dithän från första början alltså. Det... Ja. ja. Det är alltså... Men Gillis och de ju låg ju i alltså. De låg i, de var inte ensamma och att ligga i. Det var många flitiga svenskar ja. från cykelskiftet och slutet på 1800-talet Ja, 1800 ja Jävlar i min lilla låda. Fan alltså. vad flitiga ja. de var. Ja, ja. Så det. det får man säga. Det får man fan om jag säga alltså. De ju den framtiden då som vi lever i. Ja, ja. Mighty Mo USS Missouri. Det är en ja, New Jersey-klass eller Iowa-klass. Ja, vad ska man säga? Tror du det blir buller i den delstaten? <laughs> det kan nog bli buller i fler del delstater. Jo, jo, men det verkar stort. Det Ja visst det visste kanske inte det, det var Mullra sist. Ja. Hon ligger ju bredvid Arizona på den här Memorial-grejen då. Mm. Ja, jag vet inte. Det jag vet kan... inte. Men, men det kan ju bero på att Pearl Harbor var en falsk flagga sådär. Av gigantiska mått. Det var inte den minsta frågan som sattes i. Den, äh, äh, den var bli. Men det blir ju spännande att se. Men jag tror ju, jag tror ju lite på... på corner, corner ja, ja det gör jag faktiskt. Ja, ja, jo, så är det inte så. ja, ja jag inte också så det. Jag har jag, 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 jag flaggat för det så många år nu. Så att det, ja. Du kan inte backa längre. Nej, det går ju inte. Jo, då, ja. då, ja, då, då ska man veta så här att Idag kan man ju säga så här. Det är inte möjligt att Corny inte har fattat det här med att pengar skapas av banken Eller gör ingenting. Ja. Nej, det, det, säga, har han inte vi... fattat det så är det bara att bli beklaga. Ja. ja. Det är så. Det är så. Mm, då är ja. det så. Då är det så. Men vi utgår från ja. att han faktiskt har förstått det. Vi, vill ja. inte, vi tänker inte alls döma honom som så jävla järnröd. Nej. Ja, ja. och sen kom en bild där på, på... Den här han som är lite, vad sa man, nedgraderad, vad kallar man honom för? Eller vad reducerad presidenten, reducerad ja, president. Ja. Ja. Men, men där vill jag nog påstå att, att eh, det inte bara antyddes att den här reducerade presidenten var eh, rätt så mycket med i matchen och rätt så insatt i vad det här handlade om så att säga. Mm. Det hörde jag i morse faktiskt. Ja, mm. att tänka sig. Vi har sagt det någon gång att det går inte att ha en sån. Mm. Ja, någon, någon gång. Om man, inte med på man, skjuter, man skjuter lite från höften och chansar. <laughs> Hoppas det går bra. Vi tar ja, ja, visst. Alltså. Hur ser alternativplanen ut? Liksom? Men en sak som slog mig med de här, för de är ju AI-genererade. Mm, ja. En, alltså AI verkar ha utvecklats våldsamt fort när det gäller bilder. Händerna händerna var ju stora problemet för AI. Mm. Med fingrar och grejer. Och ah. jag har tittat noga. Är, är det AI så har, de fan, de har han lärt sig behärska händer också. För händer är svårt att rita. Händer och fötter. ja liksom. mm. ah. Den tekniska utvecklingen går framåt och det är bra att ha i bakhuvudet nu i mm. de tider som kommer. Ja inte, inte minst med och grejer, ja, inte minst med avseende på det här som kommer nu här. Och, och det handlar om ukrainska befälhavare som begraver i hemlighet sina underordnade li underordnades lik i skogen. Mm. Och Sådana omärkta gravar tillåter befälhavare att ta lån i de dödas namn och inte lägga till dem på offerlistorna. Alltså. regimen är också intresserad av det här naturligtvis. Det finns inget behov av att betala ersättning till de dödas familjer. Omfattningen av detta blodiga bedrägeriet är imponerande. Hål grävs för döda kroppar med hjälp av tunga maskiner ifrån ja, ryska medier. Då då. Ja som sagt om det ens är ryska medier. Mm. Ja du det är inte lätt att veta i det här informationssamhället Och, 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 och vem gör vad i det här? Det är ju liksom det att är, vad jag AI-genererat och vad är... Man får liksom vara lite kall där. Man ja. Vad man inte behöver vara så kall med är Nilsson. Jag har, jag har skrivit, delar här då. Och, ja, Olof Aschberg har beslag på en stor mängd ovärdeliga ryska ikoner som stulits under plundringar av ortodoxa kyrkor i samband med kommunisternas maktövertagande. Några han själv skildrar i självbiografin En vandrande jude från Glasbruksgatan som gavs ut på Bonniers 1946. I boken framställande det också om att han köpt ikonerna på en marknad i Moskva och att de kan ha kommit från privata och lagliga samlingar. Ja. Ja. Mm. Mm. Jag vet inte vad det finns att kommentera på det. Nej. Det är ju som det är alltså. Numera. Ja. Och sen verkar det vara så att den har problem med sina ubåtar i USA. Ja, de behöver underhållas i alla fall. Ja, mm, så är det. Alla fartyg, vare sig de går över under ytan, behöver underhåll. Så är det med alla maskiner. Ja, faktiskt. Konstigt alltså. Det är det, det, är det jag tycker det är det sämsta med maskiner. Ja, och med nästan 40 procent av ubåtarna på Ja, underhållssemester. Mm. Ja, Ja, är det är en ganska stor del av en enhet ja. tycker jag. Ja, tycker det, ja. ja. det är ju nästan hälften. Mm. Och majoriteten av NATO-länderna missar 2%. Men Vad säger den amerikanska befolkningen om det? De blir överlade, de jublar. Jag ja, tror jag skriver till och med som en kommentar här att de blir... Ja, ja. <håll> ja. Hur ja. gjorde ja, då, då? De vrålar ja. snart i extatisk lycka över sin offervilja för världens välgång och utveckling. Jaha! Och så, lägger jag till så. Att inte, ja, och så lägger jag till att inte bara svensken är dömd att upptäcka att, att den falska solidaritetens altare är ihåligt. Ja. Ja, nej men så är det ju alltså. Ja, ja. Mm. Vad glada de ska bli. Peter Eriksson förstår att det är häftigt att betala NATO-avgift. Det lär de äh, inte skrika, sig. vad konstigt. <laughs> ja, Han var lite för ja. det monaisk. Ja. Nej men det skulle ju kunna bli som så faktiskt att när Donald Trump blir president igen eller kommer till makten igen i alla fall. Att han skulle kunna servera Putin Nato på en silverbricka faktiskt som en fredsgest. Så. Ja. Det skulle det, det kunna det, vara. Mm. Ja. Men då mannar Europa upp. Det kan du tro. Ja då och och Ja och, och Moskva är sura på Tyskland där för att de bedriver då russofobisk neonazistiskt neo Zelenskyj-stöd alltså. Ja. Och, och visst, det kan jag förstå. Det hade också varit om jag ryss. Ja. Hade jag varit var skitsur på en mycket stor del av världen faktiskt. Eller ja, västvärlden. Jag tror att de är inte så sura faktiskt. Nej. Det, det, på, det, stora, påver såhär. det påverkar ju inte dem så mycket i alla fall. Så. Inte, nah, visst. De kanske de, de, de tittar på det och tänker att, att det är kärleken som knackar mm. på dörren. Sputnik kör upp att det är hundra år sedan Lenin dog. Mm. Och det här med hur nog hans kropp mm. sköts. Alltså. Jag tog faktiskt till och med två stillbilder på det. Jag är in här två skärmdumpar. Det står ju då liksom att ja, oh, the, the body in the sarcophagus is specially illuminated mm. And every inch of his body is under strict control. Mm. Och det intressanta är ju också med, med bilderna där i texten, för det är ju en liten film då. den första texten är det är två bilder, det är en lång text då. The body, is alltså, specially då, då är det eh, huvudet som är mm. mm. Och sen den andra, när det är kontrollerat, då är det händerna. Mm. Det kan vara jag som överanalyserar helt klart, men jag tyckte det var intressant att sätta huvudet till den texten och händerna till den andra. Och slutpoängen blir väl helt enkelt att, ja, han var kontrollerad både före och efter döden. Mm. Mm. Och hur han dog, det där är ju också... Mm. Mm. Han blev han lite sjuk. Han, han gjorde ju egentligen bara som du har påpekat Han gjorde egentligen bara revolutionen, kom till makten, införde narko kom heter det va? Narconfitt. Centralbanken. Ja. Narko, ja. Mm. Centralbanken eller, och sen så dog han lägligt. Mm. Sen kom lastbilen. Ja, BK ja, ja, också för all del. Ja, just det. Det är ja. den vi var ja. Ja. Just. mm och sen kom ju Stalin då och det var väl liksom kanske inte riktigt vad de hade tänkt sig men ja. de löste ju det med till slut. Mm. De tog lite tid. Men det var ändå konstigt det här och nu vill han ha tillbaka de här artefakterna då. Mm. Vill han? Men, men fan, det var ju ändå Stalin som hade tillgång till Kasmanvillan under andra världskriget. Den galna Så diktatorn, var, var inte det konstigt? Jo <laughs> det är jättenarkigt faktiskt. Det är det. Mm. I alla fall i ljuset av den officiella historieskrivningen. Ja, och Kassman och Kollontaj och... Mm -hmm. Ja. Visst. Aschberg. Ja. Jo då. Ja, som sagt, jag undrar varför man inte får gräva där. Ja, det är klart du undrar det. Mm. Jag håller nästan våken på nätet. Så alltså mycket undrar <laughs> du. Inte utan att jag har funderat lite på den frågan. <laughs> ja. Ja. Mm. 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 Jaha. Och den här Vivek då. Som har gått, lagt ner sitt president, sina presidentambitioner. Och istället tänker sig att han Ja, ska supporta Donald Trump. Han pratar nu med Donald Trumps son. Han har lyssnat på mysen förstår du, en hel del. Mm? Ja, jag har misstänkt länge att de mm. gör nog Så nu, nu börjar de där två låta lite grann sådär liksom konstiga. Och två gub gubbar på en balkong på Muppets show. Ja men lite grann så. Alltså. Och, och, och vad ska vi ens med dem till? Inte med gubbarna alltså, utan, ja, utan ja. Det, gäller, det gäller FBI då alltså. Mm. Det kan ju inte gälla CIA naturligtvis. De har ju bara varit, gjort bra saker hela tiden. Så är, det, så, är det, så är Det Det är därför det inte pratas så mycket om dem. Utan det. Mm. <laughs> vi kommer nog dit också. Ja, det kan vi vara säkra på. Ja. FBI tror jag kommer att finnas kvar. Då konstruerat. CIA är jag inte lika säker på. Nej, det tror jag inte heller heller. Alltså. Ett utlandsspionage liksom. Mm. Vad ska vi med våra till att gå i Pride-tåg och hålla på metoo och sådana grejer? Ja. Men det är inte alls glasklart. Nej, inte helt faktiskt. Jag, ja. jag, jag, jag får tänka som fan här för att komma på det. Ja. you can't reform the FBI. It's time to shut it down. Ja. Kanske Det kan ju vara så alltså. Ja, det kan vara så. Ja. och köra igång något nytt. Det är möjligt att det är så på det sättet. Ja. Men rent generellt så är det ju alltid en fördel naturligtvis att kunna använda strukturer som finns och göra mm, allt det. Mm. Ja, då, men går det inte så går det ju inte. Nej. Är det ju och, och det är också, i, ligger väl i sakens natur att en sån där struktur, det måste ju vara oerhört svårt att röka. De vet ju att de gör saker som inte är tillåtna. Mm. Så det måste ju vara oerhört komplicerat att liksom... Ja. Ja alltså när, när, när polisstyrkor blir korrumperade så är det ju jävla besvärligt att sätta dit dem naturligtvis. Ja, ja. Mm. De, de är ju inte så bygga på att sätta dit halva för den nästa. Nej, Nä. det, de, okay. det är ju lite så alltså. Ja. Det får man ju säga. Och det, det får mm. man ju förstå. Kiruna tvingas låna till löner samtidigt ja. tjäna LKAB miljarder. Och, ja. Jag har inget att säga. Nej. Det finns det... inget att säga det. Nej. det. är en permanent Nej, är en som naturkapitalförstörelse som påverkar alla som lever där. Därför vore det eh, kanske rimligt då, om en del av vinsten går tillbaka till lokalsamhället. Ja, kanske det faktiskt. Kampor, det är kanske så. Alltså. Ja, ja. Ett stort kanske på det här. Men sen, Kirna tvingas låna till löner. Det är inte bara Kiruna, det är flera kommuner. De lånar ja. alltså för att kunna betala sina löner. Hur länge kan det här fungera? Då? Ja, det... Jag vet Tvart inte. 20 minuter till. Ja, men kanske lika länge som de där skuld, skulderna som aldrig kommer betalas behåller sitt värde. Ja. Vad, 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 är, vad är det exakt det hänger på att det ska sluta? Det är väl någon form av förtroende som måste brista? Va? Ja, det är, och förtroende bygger på förståelse. Ja, så är det. Ja. Eller ja, Står man på en punkt där man ser in eller inser. Ja, då, mm. då är det ju där man står. Mm. Ja, det, man. det handlar om det alltså? Ja, visst. Mm. Det är en bra position att stå på där man kan ja. inse. Dit kan vi nog bara ta oss genom folkbildning tror jag. Du. Ja det är svårt att se hur det ska gå till utan. Ja Faktiskt. Mm. Eller ja det är, det är, ja det är svårt att se hur det ska gå till utan men det är inte svårt att se hur det blir utan det är bara att titta. Vad ja. får du för samhälle som inte bygger på en upplyst och medveten befolkning? Se den Mm. Det är ju got it. mm och, och, och ryssarna säger sig nu ha växlat ur sig ur euron och mm. ah, ah. bara jan, guld och rubel. Mm. Så är finansdepartementet är borta. Mm. Ja, det kan man tro på då. Ja, en fr fråga kommer då. Som det ser, så om det ser ut så kan de rika köpa guld och investera sig bort från sitt ansvar till kommande krasch. Alltså, jag vet inte, jag, alltså, alltså, jag, Det största ansvaret, det största värdet som ett samhälle kan prestera, det är bara en enda sak. Det är det gemensamt tagna ansvaret, det, är det största värdet som ett samhälle kan prestera. Ja. Mm. Men, men problemet är ju att när man skriver sådana saker då har man samtidigt uttryckt sin egen syn på sig själv och sin egen roll i samhället. Man vill alltså kunna ha lite för sig själv. Man vill kunna dra åt sig. Man är inte beredd att, så att säga, leva i samhällighet i någon större utsträckning i alla fall. Alltså, och Det här är ju liksom lite märkligt. Då, därför att man skulle ju kunna tänka sig att man av olika anledningar har så mycket integritet som man... Men det är ju aldrig det, människor har ju knappast någon integritet, det är de inte det minsta intresserade av. Ja. så Han skriver vi vidare här, det här är ett tankeexperiment. Kan man inte knyta valutan till befolkningen i sig istället? Ett, ja. mm. ett varenda person... Ett varenda, varenda person är värd något redan från födseln. Men då är vi där igen med det här med värde och... alltså när det kommer till en sak är helt jävla säker. Jag kommer... Det finns oerhört få situationer där jag kommer värdera andra barns liv högre än mina egna barns. Det finns mm. oerhört få situationer där jag kommer att värdera andra människors liv högre än mitt eget. Mm. Och jag utgår ifrån att det är likadant för en majoritet utav människor om bara mm. tänker det allra minsta lilla jävla. Ja. Värde, lika värde. Det här jävla landet är så jävligt med orden som man spyr ju. Ja, faktiskt. Och mm. ja. Och Washingtons dåraktiga försök att <laughs> förstöra Ryssland, ja, med, genom att använda ukrainska liv, har skapat ett strategisk seger för Moskva och avslöjat amerikansk svaghet för hela världen, tycker Douglas MacGregor som för övrigt tycker att svenskar är ett ja, ett mycket godtroget folk som litar mm. på auktoriteter, det var mm. väl artigt uttryckt? Ja det var ja, faktiskt. Ja, ja, det. A, var a, något a. Ja. Och sen jag får hålla med. Ha? Ja. Det är det alltså, det, alltså Amerika har väl aldrig framstått som så svagt inför världen som nu. Nej nej nej, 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 nej. Och det är nästan som man kan tro att det har varit poängen mm. lite med den här resan de sist åren. Ja. Ja. På tal om Kassman då, tillgångar som har tillhört det ryska imperiet eller Sovjetunionen, men som idag finns utomlands, ska återbördas till Moskva. Det är målet med ett nytt dekret av Rysslands president Vladimir Putin, som Blomberg har läst. Eh, Sådana tillgångar finns bland annat på Nationalmuseum i Stockholm, där stulna ikoner från den kommunistiske bankiren Olof Aschbergs härjningar i Sovjetunionen förvaras idag. Eh, Vladimir Putin har dragit om gången skattjakt och beordrar nu tjänstemän vid ryska myndigheter att spåra upp ryska tillgångar som en gång tillhörde forna tsarimperiet eller Sovjetunionen. Och Det här publicerades sent på torsdagen, då, i förra veckan antar jag. Och ja, vad ska jag säga? Ja, det var ju uppenbarligen inte den här veckan, så det var förra veckan. Mm. Och eh, ja, Kassman ja. Men du, jag har en känsla av att det där har pågått ett tag alltså av någon anledning? Faktiskt mm. det, här, det här projektet alltså, ja, projektet. Ja, ja jag, jag... Och jag vet faktiskt vad du har från anledning, jag tror det också. Så. Ja, jag vet. Hur... Ja, men det är det. Jag har fullgod anledning skulle man kunna säga. Ja, ja absolut. Faktiskt. Ja, ja. Jag delar uh... den uppfattningen med tanke på vad du har berättat. Så. Mm, så, så det är inte så mycket att Det har liksom... nog pågått ett tag. Ja. ja, jag skulle säga så här att det har Otroligt nog alltså. Då har det nog pågått sådär sedan... Ska vi säga 86-87? hamnar vi där igen. Ja. Innan! Mm. Alltså tänk nu innan mm. Sovjetunionen Sovjet föll. Så börjar man med det där. Kanske de visste men, redan då och så. Men så kan det väl kanske vara då alltså? Det behöver ju inte vara så. Men... Nej, men det Man skulle ju snabbt av tanken. Ja. Det, så. alltså. ja. det var ju konstigt. Ja. Mm. Alltså, där, och och, och figurerna, De där figurerna som jag håller på med de har ju verkligen inte varit så populära hos svenska staten alls. Alltså, typ den djupa staten mest och inte så populära alls. Ja, mest, ja, djupa staten globalt kan man väl säga. Kan För man väl dessutom säga. Ja. ja, ja. ja Vad jag förstod så var de lite impopulära i värsta länder. <laughs> <laughs> och djupa staten finns ju i diverse länder. Är... Ja, men lite så va? Mm. Det är, det är ju konstigt det där. Mm. <laughs> Tänk hur många som har köpt sådana här stulna grejer nu. Det är säkert några stycken. Det är några jag stycken, tror jag, det tror jag är säkert faktiskt ja. att det är. Mm. Det och, och, kan man säga ja. så här. Ja, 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 jag tror verkligen jättemycket på att man har kartlagt det här väldigt noga under väldigt, väldigt lång tid. Alltså. Så är det nog med hög sannolikhet, ja. Mm. Faktiskt. Och Man kan väl säga så här då att om de här stölderna då. Ja. Om vi säger så här att som du nämnde nyss att Donald Trump överlämnade NATO på silverfat till Vladimir Putin. Ja. Och, och Vladimir Putin han är ju strategisk partner med Kina. så det kommer inte att ja. vara något problem att komma överens med Donald Trump. Det var det ju inte ens innan. Mm. Nej, det har aldrig varit några problem. Mm. Mm. Men om de där tre säger bara så här att Nej, men nu ska ni lämna tillbaka de där sakerna. Då är det nog bäst att de som blir tillsagda gör det faktiskt. Mm. Mm. Det kanske ska försvara dem då. Eller? Svenska försvaret ska rycka ut och försvara deras egendom kanske. Det kanske är det är. för deras egendom och deras värderingar. Ja, Eller men våra sådär. Värderingar. Alltså. Ja. Mig. Våra värderingar, ursäkta mig. Mm. Ja. Värde, värderingar, pris, mm. enskilt, allmänt. Folk ja. får fan för ni måste få ordning på också. Mm. Ja, det där är konstigt alltså. Ja... Jag vet inte vad man ska säga. Det kommer konstigt i tiden tycker jag. Tycker inte du det? Där. <laughs> jag tycker det kommer alldeles perfekt i tiden faktiskt. Ja. Ja, det är jättemärkligt alltså. Vi kommer få höra mer om det. Ändå. Det är helt säkert. Det är helt säkert. Mm. Så. Hotellet för 20 miljarder där ingen har bott står ju i Pyongyang då. Nordkorea. Mm. Så här. Ja. Tydliga. Men vad, vad kan det vara för någonting då egentligen? Ja <laughs> <Har> du. <laughs> Jag vet inte fan alltså. Mm. Det kan vara precis vad som helst. Men det står... Det är en, en uh, intressant avslutning på artikeln i alla fall. Det står... Det har faktiskt pågått konstruktioner i den gigantiska lobbyn på en treplan, Men exakt mm. vad de gör och vad de ska användas till är oklart. Ja. Mm. Man kan ju säga att det är mycket som är oklart när det gäller Nordkorea och västvärldens mm. mm. kunskap. Ja. Och Nordkorea var nog länge Djupa Statens lekplats. Det, det får man nog... Men ja, eh, i alla fall. Det är länge sedan de slutade vara det. Mm. De ja men precis, nej. Ja, Nordkoreas -Nord historia ska bli jävla intressant sen. Om man... Mm. Får... Ja, man orkar inte Lite tänka på hur mycket, mycket, mycket barn det har stulits där och så vidare. Nej, hur de nej. har behandlat befolkningen. Finns det eller Har funnits slåfabriker där tror du? Man vet ju aldrig. Nej, man vet ju aldrig. Nej. nej. Ja. Vi får nog se. Ja. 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 Igår så var det störningar hos familjen Wallenbergs storbank. Ja. I Dagens det, är just det. Att det. Att det är störningar i, i telekom både för banker och allt, det, det är ju fan standard nu för tiden. Det är ju vardagsmat här nu. Men nu står det så här. Störningar hos familjen Wallenbergs storbank. Ja. I Dagens Industri, som är Wallenbergs tidning. Ja. Störningar hos SCB hade direkt Gott och väl för min del. Man ser inte det det ja, går på kanske? Det skulle kunna vara så, det där med att verka utan att synas. Det, ja, det att vara mer ja. synas utan att verka nu för tiden. Ja. ja, precis som Stefan Kullberg skriver, synas utan att verka. Mm. <laughs> motverk Dagens Industri igår var en annan grej som var konstig. Svenskarnas skuldberg växer. Vem som helst kan få lån. Svenskarna tillhör världens mest belånade folk och rekord. Många har hamnat i en hopplös skuldspiral som kommer det vara livet ut. Alltså. Ja, 85 000. Orsaken är en giftig cocktail av reformer som har gynnat kreditgivarna och lämnat låntagarna i sticket anser Lena Pettersson som har skrivit en bok om svenskars skulder. Jaha, jag trodde det var själva äh, naturen. och Monetärmekaniken. Ja, jag trodde det var monetärmekaniken ja, men det var inte det inte. Mm. Man kan Har Lena Pettersson skrivit en hel bok om svenskarnas skulder utan att ha med något tillväxtkrav eller någon mm. Det var ju tråkigt för henne. Mm. I så fall. Den boken lär hon nog inte skryta med i Någon kort. Nej. Om det är så. Mm. Ja. Alltså. Finns. Mm. Konstigt, konstigt, konstigt. Och Nordkorea säger ju att vår närmaste vän Putin besöker oss snart. Konstigt. Det säger Ja. Och, och förra veckan var ju den här utrikesministern Son-hui eh, i Moskva. I Röa, träffade Lavrov. Ja. ja. Stämmer det? Ja det är ju jättekonstigt. Och svenska ja. politiker är helt... Ja. Helt som vanligt. Ja. Och Turkiet förbereder sig för möte med Vladimir Putin. Ja. Och, Turkiet också. Ja. Och han väntas ankomma den 12 februari. Ja. Vi, vi väntar inte så många statsbesök i det här landet närmsta tiden. Det verkar gå dåligt. Ja. Ja. Har du tänkt på det? Det är ju ja. inga sådana. Jag har faktiskt tänkt på det, det var därför jag nämnde det nu. Ja, det verkar ja, ja. mm. vara lite på det här <laughs> Ja, undrar vad det kan bero på? Det är därför att det är så kallt här nu. De inte kallt. Har... Fast nu är det varmt igen. Ja, vi har snott mm. kanske lite för mycket saker alltså. kan vara så. Mm. Och migranterna i Ryssland tvångsrekryteras till kriget. Att inte någon har kommit på det här. Mm tvångsrekrytera folk för fanns så suveräna mm. en suverän armé helt klart. Mm. Ja man vet ju inte. Nej det gör man ju faktiskt inte. Ja. Men det är klart när har de förlorat i nästan två år där borta utan att Ukraina har vunnit så de ja. kanske mm. Och Trump han lovar att lösa den här konflikten innan han också. Det gör han vet du och då blir Zelenskyj orolig. Ja. Det är det är inte det så att Ja. Ja som sagt. Ja. Mm. Som sagt ja, vi hade kunnat diska det här på en kvart faktiskt för det är Men... Det är samma sak om och om igen alltså fast tätare och tätare. Alltså. Mer och mer intensivt. Ja. Ju, alltså, ja. Tajtar och tajtar. ja. Den här donnan från Sundsvalls tidning där. Men mm. ja, Vad har hon gjort? Ja nu är hon inne och håller på med, nu är hon inne på knarket igen. alltså. jag undrar vad hon har pysslat med. alltså. Oh. Ja, förutom det där med då slarva för papper och sånt där skit. Alltså. Ja. <laughs> Ägna sig åt försök till karaktärsmord. Ja, svårartat alltså. Fast för uh -huh. Kniv. Ja, ja kniv. <laughs> ja, <laughs> ja Jag är inte ja. nog med det. Du hade gått i också. Ja. Krogkonkurs. Ja, nej, det var min personliga kurs. Ja, det var personlig konkurs. Just ja, det, Och dessutom, så det men, jo, så hade du förlorat körkortet med det ja, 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 visst. Ja, ja, men, man, ja. Var, men det var dessutom jag själv som satt mig i konkurs. Jätte... Men det hade att göra ja. med en, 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 i ett annat ja, sammanhang. Hur som helst, ja, det ja, är ju det lite det ja. göra att du är helt jävla opolitlig. Ja, precis. Mm. förstår alla som ja. mm. Inte minst Katarina då. Ja. Ja, sådär. Mm. Varningarna om krig är till för att gynna militärerna själva, hävdar flera vänsterröster. Jaha. Eh. Ja, man kan väl tänka sig att det, det kan mycket väl vara en individuell drivkraft för militärer, men det, det finns en större bild än så. Ja, jag vet inte vad man ska säga om allt det här nu. Det känns ju lite Nej. som att det, det är det så dumt så det... Ja, det är ju som sagt inte knappt värt att kommentera, tycker folk heller, så det är ju liksom... Vi, vi... Vet du varför det känns som det är så dumt så? Ja, det är är det. ja kanske det är. Ja. Det är för verkligheten är ja. så. Ja, men alltså. Ja. Högt pris att avstå vaccination. Ja, om man. Inte Jag har... fattar inte att det ska vara så in i helvete svårt uh, att begripa nej, det nej, också. Nej, De nej, som nej, vill vaccinera sig kör på för fan. Vi som inte vill låta oss slippa. Det där med tvångsmetoder, man lägger ner det. Ja. Och man kommer inte att skrika sen om att om inte du vaccineras blir det farligt. Men du vaccinerar fungerat fungerar mm. inte ditt vax? Och talar om dumt. Ja, ja, ja. ja. ja, ja, ja det, det finns ju ingenting att säga längre. Liksom. Nej, det har det inte gjort på länge egentligen. Nej, det har det verkligen inte gjort på länge, det kan man ju säga. Och 200 misstänkta sen... sexköpare får snart ett samtal från polisen. Jaha. Eh, Undrar om de har eh, geofensat det här, kanske plockat in allt annat som de ska plocka in? Börjar inte det mönstret bli tydligt snart kanske? Det är inte första gången vi ser det här nu. Äh. Men sen för att återgå till den här vaccinationsartikeln där också. Det, där räknar de på hur många liv som har sparats på grund av vaccination. Men, men, det, sluta för helvete! Bara sluta! Hur fan kan du? Det är precis som så här tur jag var vaccinerad så blev jag inte så sjuk. Hur fan kan du veta det? Det kan du aldrig någonsin veta. Sluta vara så dum i huvudet. Ja. Och på mm. tal om ingenjörskonsten, den sociala alltså, så kom det faktiskt en artikel om Jordbro. Mm. Och, och det där är speciellt alltså. Mm. Eh, väldigt. Ja, den artikeln kom nog inte utan anledning va? Nej. Äh. Det tror vi inte. Det där är märkligt alltså. Och där, där ser man ju då eh, som jag beskriver i den här intervjun med Dramaten. Då, den här sociala ingenjörskonsten då, som ja, kan ju låta lite som att jag bara hugger vilt omkring mig. Liksom sådär. Men, eh, ja, det ja låter ju... det så så beror det enbart på att man förstår för lite faktiskt. Ja men nu i alla fall så behöver man inte, nu kan man ju lita på medierna då som vanligt. och Då, då kan man väl säga så att när mm. det här står som det gör nu i Svenska Dagbladet mm. och det här dessutom då har dokumenterats då av den här Rainer Werner Hartlib. Och, och mm. Det är min ålderskategori alltså. Så det, det var ett sånt riktigt jävla eh, ja, psykosocialt eh, projekt. Alltså ett träsk liksom. Ja. Mm. Där liksom det var jävla många som hade tänkt jävligt mycket helt enkelt. Hela det landet, det är ju ett jävla psykosocialt mm. experiment. Ja. Mm. Men nu är vi i alla fall i ett läge då där, där folk som... Och när man har problem med att prata och får dem förståelse. Nu får vi hjälp av media. Nu står du för fan i media till och med. Mm. Precis alltså. Det, alltså. det här är planerat något så ända in i helvete långt bort från vad man i allmänhet tror. Så det är ju liksom inte klokt alltså. Det verkar mer och mer så ja. Zelenskyj oroas sagt av Trumps fredsplan om han bjuder in till Kiev. Om det är klart att vad ska man säga? Och tjänar man pengar på krig så är det klart man oroar sig för ja, ja. Man vill ju fan och, och Boris Johnson ja, det det ja, bo, som är borealisk då han säger att ja. världen skulle vara mer stabil under Trump. Han är inte klok. Ja Nej, det har han aldrig varit, men han vet hur man spelar för att vinna. Mm. Ja. Det, det han vet man. Och bolaget i Sundsvall SCA vill skövla skyddsvärdskog igen. Ja, det är klart de vill det, för det finns inget kvar annars att ta om de ska äh. uppfylla sina kvoter. Mm. Det är så jävla enkelt bara. Och det borde han, Vi pratade om det senaste fredags, det här med skogar. Och... Mm. Som jag sa liksom det... Ja. Mm. Finns det inga 150-åriga skogar nu så finns det inga människor som lever nu som kan få vandra i sådana skogar. Nä. Det tar 150 år för sådana att bli till. Mm. Det bara är så. Det bara är så ja. Mm. Mm. Och då vinner vi det här med världen och sånt igen. Mm. Vad värderar vi? Pengar. Det gör vi ju. Och de värderar oh. oss. Oh. Pengarna. Oh. De sätter ett värde på oss. Oh. Och vi är helt jävla lost. Oh. Alltså, det mänskliga värdet är obeskrivbart. Mm. Och framförallt så går det inte... Du kan beskriva det nominellt. Mm. Det har du gjort bra. Ett mm. Det är det nominella värdet mm. på människas liv. Eftersom alla har ett liv. Ett mm. Ja i övrigt så... Så är det som det ja. mm -hmm. EUs utrikeschef Josef Borrell anklagar Israel för att själva skapat och finansierat terrorgruppen Hamas på Gazaremsan. Som ja. sagt var nu står det i media ja. när vi behöver få hjälp att övertyga folk mm. om våra konspirationsteorier. Men mm. på hela taget alltså, vad fan. Det är rätt mycket som är rätt så intellektuellt dött just nu. Man kan säga så här det... Det är mest för Formalians skull att Nikki Haley ska torska imorgon och gör hon inte det så är det i alla fall meningen att hon inte ska det. Och, och, och för att dra ut det till. Att Ja, det. Det tror jag visst. vet, jag tror inte det heller. Men skitsamma mm. liksom. Ja, visst, visst. Vilket det nu blir. Ja. Mm. Och, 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 och då, då måste de ju så att säga, ja då är ju valet så att säga redan klart. Ja. Och, och då måste man så att säga göra, måste det trappas upp hotbilder och så vidare ordentligt. Men det var inte förrän i april som den här övningen skulle gå och stapeln de här 40 000 som skulle röra sig tvärs över landet. Mars-april. Det var kanske mars redan. Var det mars redan? Det ihop, ja, skitsamma. Men det är efter stora noter övningar Och det är rätt många det är liksom dagar. Så ni, ja, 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 Vad ska, du, vad ska du, man fylla ut liksom? Lite pausunderhållning kanske? Jag vet inte alltså. <laughs> vet du vad, vi lär nog märka det. Ja, det lär vi göra alltså. Ja, ja. vi nog inte missa det. Ja. Det... Ja, det, det är helt bedrövligt alltså. En sak som var kul däremot, Ryssland förklarade fiskkrig mot Storbritannien. Det var lustigt. Ja, det, är det och, och, De är ju kraftigt beroende av sin fish and chips. Och, och, och nu är det slutfiskat i Barents hav alltså. I Barents hav, ja. Mm. Och, och ja, de planerar att säga upp till det avtalet 56 mellan Sovjetunionen och Storbritannien. Mm, det gör de. Då får de sluta. Och det där. måste de väl ha rätt att göra förmodligen. Avtalet ja, det måste avtalet. de väl göra. Ja. ja visst, absolut. Och jag menar, vad fan ska engelsmännen långt där borta och, och fiska för? De håller vatten runt sin egen lilla lantfläta? Ja, man kan ju tycka det i alla fall. Det kan man tycka. Ja. Men det kanske bara bli lite väl utfiskat här. Kanske det kanske? Mm. Kanske det, kanske? Och det kanske i grund och botten kan ha någonting med monetärmekanik att göra? Man vet inte. Man vet inte. Äh. Ungdomslaget blivit nätverk för penningtvätt. Ja, vad ska vi säga? Mm. Har vi pratat om fotbollskorruptionen och spelkorruptionen? Eller? Nej, det är inte jag så mycket, men du har väl nämnt det någon gång? Eller? Ja, precis alltså. Ja, kommentarerna lå låter sig. Att jag tänker vilken jävla skräll alltså. Så otippat. Ja. Det, det, det är i alla fall så att... Ja. Man kan ja. också se det som säger, att alltså, hela, hela jävla samhället det är ett nätverk för penningtvätt. Ja. Eftersom pengarna är vad de är i det här systemet så... Ja. ja. Jag vet inte fan alltså. Nej, nej, vi är där igen. Vi vet inte riktigt det här. Nu är det dumt. Nu är det dumt alltså. Nästa och, och... vecka blir det bottenlöst dumt. Och det gick jättebra för, för Investor för de tog väldigt långa lån till otroligt låga räntor. Ja, och det är gott för dem. Mm. Ja, visst. toppen. Ja. Och det var ju fint att han talar om det nu när han ska avgå också Investors vd. Där. Ja. Men ingenting är planerat som sagt. Nej, ingenting nej, bygger nej. på optik. Ingenting går ut på att exponera saker och ting. Ja. Allting rullar på som vanligt. Ja. Eller Nej, så är det något annat på gång. Ja. Norges forskningsminister avgår för hon alltså. Ja. Och Inte nog med det, det var en minister till i Norge som anklagades. Om det var eller inte, men ja, en till blev... Ja. Ja, jag vet inte. Det är, ja, men här, sagt, har, här har vi ju den här eh, trupptransporten. Eh. Ja, precis. Det står inget datum? Mars, april står det. Här. Mars, april står det, ja. Det är svårt. Det alltså, ja, fan, alltså, vi är inte framme i februari ännu. Alltså. Ja, vad är, det är visst Det är en kort bra. månad, men det är skottår i år. Så. Men, <skratt> <skratt> ja. Nej, jag vet allvarligt talat inte riktigt där. Hur jag vet i helvete jag. ska man få hålla grytan kokande här alltså? Mm. Ja mm. det måste ju... Vi får väl ha något i mellanöstern när de har varit tyst där länge nu. Ja, man kan väl säga så här att om eh, Hailey torskar imorgon då. Mm. Ja, om det är om det, det, så att säga den väg de Det har är varit. stalltipset. Ja vi säger så. Det är stalltipset. Ja, det. Mm. Det, är minst, det, det är liksom den så. mest troliga hypotesen. Ja. Mm. Men, men känns det inte liksom rätt så givet att det skulle skapas någon form av vakuum då? Mm. I det här? Informationsflödet. Ja, vad, vad är det man ska liksom fylla det med? Ska man då ägna det åt att vända på... Men hur ska, hur ska det gå till? Liksom? Vända demokrater till... till... Mm. Ja, eller, vi, är, kanske, ja. vi kanske får se lite oroligheter i amerikanska städer? Ja, det, kan, alltså det måste ju vara någonting. Alltså det lär ju inte bli paus. Och lär, det, lär, det, lär, det lär ju, ju vara någonting som dessutom har bäring på, på om vi säger så här, Kinetisk verksamhet, antingen den är, är mm. reguljär eller paramilitär. Som sagt var, oroligheter i amerikanska städer kanske. Ja. ja det finns ju lite att välja på också att plocka fram. Alltså. Ja. Inte de tänker. Eller smäller de på med en rejäl ekonomisk krasch kanske till helgen. Nej men det går inte ju inte. Har de förlorat allt och skiter de som sagt i kriget. Mm. Och SCB fortsätter att göra affärer med efterlyste gängledaren. Ja. Domstolen har fastslagit att SCBs kreditgivning till Märstanätverkets ledare skedde till en följd av grovt bedrägeri. Ändå har banken behåller man som lånekund, visar Dagens Industris granskning. Mycket talar för att räntorna betalas med svarta pengar, säger en polis som har gjort här utredningen. I Dagens Industri. Var kärnan den. ligger allt det här, det, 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 ah. går, det går att se liksom. Vad som ska hända i presidentvalet, det går att se. Är det är det här med att så, skyffla ut Joe Biden? Ska det, men, men känns det som det har tillräckligt mycket opinionsbildningskraft för att... Det känns ju som att det är någonting som varar. För, absolut sen, alltså, för tre år sedan, då hade man dra ut på det i tre månader, hur lätt som helst. Med det var mm. Joe Biden. Mm. Ja, men nu. När, när resten ser ut så här. Du, ja, Men du tror inte du överskattar den allmänna mm. förståelsen? Då? Det har hänt förr. Ja, det har du ju faktiskt. Jag tycker ändå inte liksom att det... det är... Nej, det tycker inte jag heller. Jag tycker till exempel också att eh, det här systemet borde inte ha kommit ända hit på det här sättet. Men det gör det ändå. Mm. Jag tycker massa saker. Ja. Jag tycker utan det enda som saknas i den här Dagens Industriartikeln om att SEB fortsätter göra affärer med Efterlyst Förstår ni en liten sån här bi-rubrik, lånebidragarna. Sen står det SEB fortsätter göra affärer. Det enda som saknas det är Wallenbergs storbank. SEB fortsätter göra affärer. Men de kanske tyckte det räckte med en gång, mm. vem vet. Lånabetrågan, ja, ja. SCB fortsätter göra affärer. Och Wolfgang Hansson han, han slår väl på liksom, Ja, med Trump blir USA mer som Ryssland. Och, <laughs> har du läst den? Nå. Ja, Men den är ju liksom... Eh, USA och Ryssland är bittra fiender, vi ser dem som två olika samhällen alltså. Nej, det är och, väldigt eh, men om, om Trump väljs till president i höst så kan det bli ändring på det här. Trump och Putin delar många djupt konservativa värderingar och Trump vill stoppa könsbyten och det vill Putin också. Och Han har redan förbjudit hela hbt rörelsen Wolfgang är jätteledsen för det. Eh, många okay, ser... Så Bert Schett, han står och skriver om HBTQ? Nej, det är Wolfgang som säger det här. Eller Wolfgang menar Ja. ja. Han, han står och... Mm. Måste vi verkligen ploga oss in? Nej, vi kan ju skita i det där med, med eh, ja, HBQT HB, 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 kan vi ju eh, tagga ja. ner kanske. Men, men eh, ja, det är ju det mest det man håller för att hålla igång polariseringen här alltså. och, och, ja, eh, ja men, Och det handlar ju om Ukraina naturligtvis. Och, eh, Ja, vad man ska säga, begränsade aborter lite grann också. Och sånt där liksom. I, som ur ett krigsperspektiv kanske inte är så där jävla avgörande frågor skulle man kunna säga också. Ja. Sånt som intresserar människor som kallar sig woke. Ja, eller som intresserar människor som inte förstår att krig är på riktigt och allvarligt om det händer. Sådär alltså. Ja. Och det spekuleras i att Putin har hållhakar på Trump då. Men Kanske är det så enkelt att de delar värdegrund och Putin drömmer, Trump drömmer om att bli en diktator som Putin redan är och där han slipper en bångstyrig opposition och hans ord är lag. alltså. Och, och Trump hävdar gång på gång att om han blir president ska han fixa fred i Ukraina på fyra timmar. Han har där, däremot inte sagt någonting om hur det skulle gå till. Alltså. Äh, enda möjligheten att återkomma en snabb fred är att Trump och, och Putin gör en överenskommelse över Ukrainas huvud. En skulle garanterat innehålla att Krim och provinserna östra Ukraina förklaras för ryskt territorium. Trump skulle kunna driva igenom en sån deal genom att helt enkelt strypa det amerikanska eh, militära stödet till Ukraina. Ja en utveckling som vore en mardröm för Europa. Mm. så alltså, varför då? Ja. kan inte förklara varför det skulle vara en mardröm för Europa. Det vill ja, jag höra. Det vill jag också höra. Mm. Eller, ja, ja. Och Margot Wallström ska ju presentera en, en plan då för återuppbyggnaden av Ukraina för Zelenskyj då. Ja vi är så glada över att Margot inte har gått i pension utan fortfarande är med ja. oss. Så vi kan glädjas åt hennes eskapader och ja. Ja, nej, jag vet inte Conor. Det, det, det är ju som sagt det är mest en konfirmation på vad vi har sagt i åratal alltså. Dessutom har vi sagt mm. då att, ja, det nu går det ju att sopa ihop det där då, som, det som saknas då i alla de här politiska artiklarna. Det går ju att sätta ihop bara med och utveckla det här med att det ja, allmänna betalningsmedlet består av mm. ett principvärde då som är enskilt kontrollerad räntebelastad skuld. Alltså det för med sig ja. de här konsekvenserna och så vidare. Jo, och... Och så vidare. Ja. Mm. Vi, vi kommer ju liksom ner till det och därför ser hela upplägget med allt vi har gjort ut som det har gjort med föreläsningen till exempel där vi har haft då monetärmekaniken, geopolitiken och emotionell geopolitik självförståelse som tre bärande ben för det här då för att vi ska få ihop det nu på slutet och nu har vi fått ihop det på slutet. Men nu står liksom resten av planeten och sölar och inte minst den egna befolkningen här alltså. Det kan man ju säga. Mm. Det kan vara. De har inte riktigt tittat in i arenan här många av dem. Mm. Faktiskt. Tyvärr. Det är ju liksom lite tragiskt sådär. Ja, ja, ja mm. visst det Men det är ju som det är. Ah, ja men några hundra år tar jag i alla fall inte så långt för länge. Nej det gör det och som jag sa innan alltså vi som ändå håller på nu och försöker få folk att fatta lite grann. Vi har ju aldrig haft så mycket hjälp som vi har nu. Nej. nej, så, nej Alltså, nej, alltså nej, nej. när du pratar med folk nu, men nu står det ju fan så här i Aftonbladet till och med. Ja. ja. Men det är klart då stöter man på de här människorna som vi pratade om sist så då stöter man på dem och säger att ja då dör jag hellre. Ja. ja. Men Det finns människor som säger att jag tror hellre det jag tror att det andra för det är för hemskt. Jag mm. inte... Ja, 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 du menar han. Ja, ja. ja. ja det finns flera sådana. Ja, ja. Det är, är skrämmande. Deprimerande alltså. Nej, det är det, är det inte. Det, det är ingenting som kan bli deprimerande i det här med det utvecklingsläge vi står inför nu. Det finns ju inte på en karta liksom. Det är bara det, det är deprimerande ja. men irriterande. Ja häpnadsväckande. Man fan tittar då för helvete i ditt gamla arsle. Ja, inte i arslet för ta ut huvudet ur arslet. Där, ja, alltså. exakt, Vrida ja. uppåt till lampan. Liksom, du vet. Det Huset. finns massa solgångar. Ja. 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 Ja med det Conny då. Ja. Så är veckan igång och det lär ju bli en jävligt händelserik eller händelselös vecka? Ja, ja absolut. Ja. Ja. Ja, ja. Jag funderar på att gå på en liten hike eller någonting. Passa ja, på gör det mm. då är lugnt. I ja men vad fint. Mm. <laughs> ja, ja. Nej men det är som liksom så här. Vi har gjort och vi tackar så mycket till ja. alla som orkar lyssna på vårt... Malande. <laughs> ja, det är ju som det är nu. Och som sagt mm. Ja, Men lite tråkigt ändå att det inte liksom finns någon motverkande substans någonstans. Ja. Oh. Det, det, det är inte det inte går så här. det går för lätt liksom. Det är väl det som är. Ja. Det är inte min grej liksom riktigt. Jag måste ha att kämpa liksom mot. Ja, ja. Oh, liksom, oh, care care driva. for what you wish. Ja, oh, ja. Jag ska göra det. Kära vänner. Tack för visat intresse under denna mm. måndag. Och mm. eh, vi syns senast på onsdag då det är piglörda och imorgon är det alltså dags för Nikki Haley att ta farväl av det här. Tror jag. För, tro, troligtvis ja. Men ja. vi håller öppet för det andra. Men ja det gör vi men vi typ så. Okej trevlig måndagkväll mm. på er så hörs vi senast onsdag. Absolut. Hej! Ja.